Lukas evangelium Eftersom många har tagit sig för att beskriva de händelser som har fått sin uppfyllelse ibland oss så som det har berättats för oss av dem som från början var ögonvittnen och ordets tjänare. Så har också jag funnit det rätt efter att ha grundligt efterforskat allt ända från början att i ordning skriva ner det för dig, högt ärade Teofilus, för att du ska veta tillförlitligheten av det du har fått undervisning om. På den tiden då Herodes var kung i Judeen fanns det en präst vid namn Sakarias från Abias avdelning, och hans hustru var en av Arons döttrar och hennes namn var Elisabet. Och de var båda rättfärdiga inför Gud och levde oklanderligt efter alla Herrens bud och föreskrifter. Men de hade inga barn eftersom Elisabet var ofruktsam och båda hade uppnått en hög ålder. Så hände det att då han i sin avdelning skulle göra prästerlig tjänst inför Gud efter prästenbetets sed följde det på hans lott att tända rökelsen när han gick in i Herrens tempel. Och allt folket stod utanför och bad så länge som rökoffret pågick. Då visade sig för honom en Herrens ängel som stod på högra sidan om rökelsealtaret. Och Sakarias blev förskräckt då han såg honom och fruktan kom över honom. Men ängeln sa till honom. Frukta inte Sakarias, för din bön har blivit hörd och din hustru Elisabet ska föda en son åt dig och du ska ge honom namnet Johannes och han ska bli till glädje och fröjd för dig och många ska glädja sig över hans födelse. För han ska bli stor inför Herren. Vin och starka drycker ska han inte dricka och redan i moderlivet ska han bli uppfylld av den helige Ande. Och många av Israels barn ska han vända tillbaka till Herren, deras Gud, och han ska gå före honom i Elias ande och kraft för att vända fädernas hjärtan till barnen och de olydiga till de rättfärdigas sinnelag och skaffa åt Herren ett folk som är berett då sa Sakarias till Engen Hur ska jag kunna veta detta, för jag är gammal och min hustru har kommit till hög ålder? Då svarade ängeln och sa till honom, Jag är Gabriel som står inför Gud, och jag är sänd för att tala till dig och förkunna för dig detta glada budskap. Och se, du ska bli stum och inte kunna tala förrän den dag detta sker, därför att du inte trodde mina ord, som ska gå i uppfyllelse när tiden är inne.” Och folket väntade på Sakarias och undrade över att han dröjde så länge i templet. Men när han kom ut kunde han inte tala till dem. Då förstod det att han hade sett någon syn i templet, och han tecknade åt dem och förblev stum. Sedan hände det att han begav sig hem, när dagarna för hans tjänstgöring var slut, och någon tid därefter blev hans hustru Elisabeth havande och höll sig dold i fem månader och sa Så har Herren gjort med mig i de dagar då han såg till mig för att ta bort min skam bland människor. Och i den sjätte månaden blev ängeln Gabriel utsänd av Gud till en stad i Galileen som hette Nasaret till en jungfru som var trolovad med en man vars namn var Josef av Davids hus, och jungfruns namn var Maria. Och ängeln kom in till henne och sa ”Var hälsad, du som fått nåd. Herren är med dig, välsignad är du bland kvinnor.” Men då hon såg honom blev hon förskräckt av hans tal och undrade vad denna hälsning kunde betyda. Då sa ängeln till henne, ”Frukta inte, Maria, för du har funnit nåd hos Gud. Och se, du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus.” Han ska bli stor och kallas den Högstes son och Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron. Och han ska vara konung över Jakobs hus för evigt och hans rike ska aldrig ta slut.” Då sa Maria till ängeln. ”Hur ska detta gå till? Jag har ju inte haft någon man då svarade engen och sa till henne, ”Den helige ande ska komma över dig, och den högstes kraft ska överskugga dig. Därför ska också det heliga som blir fött av dig kallas Guds son. Och se, Elisabet, din släkting, har också blivit havande med en son på sin ålderdom och detta är sjätte månaden för henne, hon som kallades ofruktsam. För ingenting är omöjligt för Gud. Då sa Maria. Se, jag är Herrens tjänarinna. Låt det ske med mig som du har sagt. Och ängeln lämnade henne. Och vid den tiden Bröt Maria upp och begav sig med hast upp till bergsbygden, till en stad i Judeen, och gick in i Sakarias hus och hälsade Elisabet. Och det hände att då Elisabet hörde Marias hälsning spratt barnet till i hennes moderliv, och Elisabet blev uppfylld av den helige Ande och ropade med hög röst och sa, Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är din livsfrukt. Och hur kommer det sig att min herres mor kommer till mig? För se, så fort ljudet av din hälsning nådde mina öron spratt barnet till av glädje i mitt moderliv. Och salig är hon som trodde, för det ska gå i uppfyllelse, som blivit sagt till henne från Herren. Då sa Maria, ”Min själ upphöjer Herren, och min ande gläder sig i Gud, min frälsare. För han har sett till sin tjänarinnas ringhet, och se, härefter ska alla släkten kalla mig välsignad. För den mäktige har gjort stora ting med mig och heligt är hans namn, och hans barmhärtighet varar från släkte till släkte över dem som fruktar honom. Han har visat styrka med sin arm, han har skingrat dem som är stolta i sina hjärtans tankar. De mäktiga har han störtat från deras troner och upphöjt de ringa, de hungriga har han mättat med sitt goda och de rika har han skickat tomhänta bort. Han har tagit sig an sin tjänare Israel till minne av sin barmhärtighet så som han talade till våra fäder, till Abraham och till hans efterkommande till evig tid. Och Maria blev kvar hos henne omkring tre månader och återvände sedan hem. Så var nu tiden inne för Elisabeth att hon skulle föda, och hon födde en son. När hennes grannar och släktingar fick höra att Herren hade visat hennes stor barmhärtighet, då gladde de sig med henne. Och det hände att de på åttonde dagen kom för att omskära barnet och det kallade honom Sakarias efter hans fars namn. Men hans mor svarade och sa, Inte så, utan han ska heta Johannes. Då sa det till henne, I din släkt finns det ingen som har det namnet. Och det gjorde tecken åt hans far vad han ville att han skulle heta. Då bad han om en tavla och skrev, Johannes är hans namn. Och alla förundrade sig. Och genast öppnades hans mun och hans tunga löstes och han talade och prisade Gud. Och fruktan kom över alla deras grannar och i hela Judeens bergsbygd talade man om allt detta som hade hänt. Och alla som hörde det lade det på sitt hjärta och sa, Vad ska det bli av detta barn? Och Herrens hand var med honom. Och hans far Sakarias blev uppfylld av den helige Ande och profeterade och sa, Prisad vare Herren, Israels Gud, för han har besökt och befriat sitt folk och har rest upp åt oss ett frälsningens horn i sin tjänare Davids släkt, så som han har talat genom sina heliga profeters mun sedan världens begynnelse, att han skulle frälsa oss från våra fiender och från handen på alla dem som hatar oss, för att visa barmhärtighet mot våra fäder och tänka på sitt heliga förbund, den ed som han har svurit vår fader Abraham att ge oss, att vi, frälsta ur våra fienders hand må tjäna honom utan fruktan, i helighet och rättfärdighet inför honom under alla våra levnadsdagar. Och du, barn, ska kallas den Högstes profet för du ska gå framför Herrens ansikte för att bereda hans vägar, för att ge hans folk kunskap om frälsning med förlåtelse för deras synder. Genom vår Guds innerliga barmhärtighet, genom vilken soluppgången från höjden har besökt oss, för att ge ljus till dem som sitter i mörker och dödsskugga och styra våra fötter in på fridens väg. Och barnet växte upp och stärktes i anden, och han vistades i öknen till den dag då han skulle träda fram inför Israels folk. Kapitel 2 Och det hände vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Denna skattskrivning ägde rum först när Quirinius var landshövding över Syrien. Då gick alla för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Så begav sig också Josef från staden Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad, som heter Betlehem eftersom han var av Davids hus och släkt, för att skattskriva sig med Maria, sin trolovade hustru, som var havande. Så hände det medan det var där, att tiden var inne då hon skulle föda, och hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade ner honom i en krubba eftersom det inte fanns plats för dem i herberget. Och i samma trakt var några herdar ute på marken och höll vakt om natten över sin jord. Och se, en Herrens ängel stod framför dem och Herrens härlighet sken omkring dem och det blev mycket förskräckta. Och ängeln sa till dem, frukta inte, se jag förkunnar för er en stor glädje som ska ske för allt folket. För idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad, och han är Kristus, Herren. Och detta ska vara tecknet för er, ni ska finna ett barn som ligger lindat i en krubba.” Och plötsligt var där tillsammans med engen en stor himmelsk härskara som prisade Gud och sa, Ära vare Gud i höjden och frid på jorden, en god vilja mot människor. Och det hände, när änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen, att herdarna sa till varandra Låt oss nu gå till Betlehem och se det som har hänt vilket Herren har låtit oss få veta. Och de skyndade iväg och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det berättade de vida omkring vad som hade sagts till dem om detta barn. Och alla som hörde det förundrade sig över det som blev sagt till dem av hedarna. Men Maria bevarade och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och hedarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för allt vad de hade hört och sett, så som det hade blivit sagt till dem. Och när åtta dagar hade gått och barnet skulle omskäras fick han namnet Jesus, det som ängeln hade gett honom innan han blev avlad i moderlivet. Och när hennes reningsdagar enligt Mose lag var uppfyllda förde de honom till Jerusalem för att det skulle bära fram honom inför Herren så som det står skrivet i Herrens lag. Allt manskön som först öppnar moderlivet ska kallas helgat åt Herren och för att de skulle offra, så som det är sagt i Herrens lag, ett par turturduvor eller två unga duvor. Och se, i Jerusalem var en man som hette Simeon, och den mannen var rättfärdig och gudfruktig och väntade på Israels tröst, och den heliga ande var över honom och han hade fått det uppenbarat av den helige Ande att han inte skulle se döden förrän han hade fått se Herrens smorde. Han kom nu, ledd av Anden, till templet, och när föräldrarna bar in barnet Jesus för att det skulle göra med honom så som det var sed enligt lagen, då tog han honom i sin famn och prisade Gud och sa, Herre, nu låter du din tjänare bryta upp i frid enligt ditt ord. För mina ögon har sett din frälsning som du har berett inför alla folks ögon, ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och en härlighet för ditt folk Israel. Och Josef och hans mor förundrade sig över det som sades om honom. Och Simon välsignade dem och sa till Maria, hans mor. Se, denna är satt till fall och upprättelse för många i Israel och till ett tecken som blir motsagt. Ja, också genom din själ ska ett svärd gå för att många hjärtans tankar ska uppenbaras. Och där var en profetissa, Hanna, Fanuels dotter, av Asers stam. Hon hade uppnått hög ålder och hade levt i sju år med sin man från den tid hon var jungfru. Och hon var nu änka, omkring 84 år gammal, hon gick aldrig bort från templet utan tjänade där med fastor och böner natt och dag. Hon kom dit i samma stund och prisade Herren och talade om honom till alla dem som väntade på befrielse i Jerusalem. Och sedan de hade fullgjort allt enligt Herrens lag vände de tillbaka till Galileen, till sin stad Nasaret, och barnet växte och blev stark i anden, fylld av vishet, och Guds nåd var över honom. Och hans föräldrar gick årligen vid påskhögtiden till Jerusalem. Och då han var tolv år gammal gick de upp till Jerusalem, som seden var vid högtiden. När de hade avslutat dagarna och gick hem igen blev pojken Jesus kvar i Jerusalem. Men Josef och hans mor visste inte om det. Då de trodde att han var med i resällskapet- gick de en dagsresa och sökte efter honom bland släktingar och vänner. När de inte fann honom gick de till Jerusalem igen och sökte efter honom. Och det hände efter tre dagar att det fann honom i templet. Han satt mitt bland lärarna och hörde på dem och ställde frågor till dem, och alla som hörde honom blev häpna över hans förstånd och svar. Då det nu fick se honom förundrade det sig mycket, och hans mor sa till honom. Son, varför har du gjort detta mot oss? Se, din far och jag har med mycket oro sökt efter dig. Då svarade han dem. Varför sökte ni mig? Visste ni inte att jag måste ägna mig åt det som tillhör min fader? Men de förstod inte det ord som han talade till dem. Därefter följde han med dem ner och kom till Nasaret och var lydig mot dem. Men hans mor bevarade allt detta i sitt hjärta. Och Jesus växte till i vishet och ålder och välbehag inför Gud och människor. Kapitel 3 Men i femtonde året av kejsar Tiberius regering när Pontius Pilatus var landshövding i Judeen och Herodes var tetrark i Galileen och Filippus, hans bror, Tetrark i Iturien och i landet Trachonitis och Lysanias Tetrark i Abilene. När Hannas och Kaifas var överstepräster kom Guds ord till Johannes, Sakarias son, i öknen. Och han gick ut och predikade hela trakten omkring Jordan Omvändelsens dop till syndernas förlåtelse. Så som det står skrivet i boken med profeten Jesajas ord, då han säger. En röst ropar i öknen, bered Herrens väg, gör hans stigar raka. Alla dalar ska fyllas och alla berg och höjder ska sänkas, och det som är krokigt ska bli rakt och ojämna vägar ska bli jämna och alla människor ska se Guds frälsning. När folk kom ut i stora skaror för att låta döpa sig av honom sa han till dem, Ni huggormsyngel, vem har intalat er att ni ska slippa undan den kommande vreden? bär därför sådan frukt som tillhör omvändelsen. Och börja inte säga för er själva, vi har Abraham till fader. För jag säger er att Gud kan uppväcka barn åt Abraham av dessa stenar. Och redan är också yxan satt till roten på träden. Därför blir vart och ett träd som inte bär god frukt avhugget och kastat i elden.” Och folket frågade honom och sa, ”Vad ska vi då göra?” Han svarade och sa till dem, ”Den som har två livklädnader, han ska dela med sig åt den som ingen har, och den som har mat, han ska göra på samma sätt.” Så kom också tullindrivare för att låta döpa sig och sa till honom, Mästare, vad ska vi göra? Han sa till dem, kräv inte mer än vad som är fastställt. Också soldaterna frågade honom också, vad ska då vi göra? Då sa han till dem, ni ska inte pressa ut pengar från någon eller komma med falsk anklagelse, utan nöj er med er lön. Men folket gick i förväntan och alla undrade i sina hjärtan om inte Johannes kunde vara Kristus. Johannes svarade och sa till dem alla. Jag döper er visserligen i vatten, men det kommer en som är starkare än jag, vilken sandalremma jag inte är värdig att knyta upp. Han ska döpa er med den helige ande och eld han har sin kastskovel i handen och han ska noga rensa sin tröskplats och samla vetet i sin lada, men agnarna ska han bränna upp i en outsläcklig eld. Han förmanade också om mycket annat när han predikade evangeliet för folket. Och Herodes, tetrarken, blev tillrättavisad av honom för Herodias skull, hustru till hans bror Filippus, och för allt det onda som Herodes gjorde. Till allt annat lade han också det att han spärrade in Johannes i fängelse. När allt folket lät döpa sig hände det att också Jesus blev döpt, och medan han bad öppnades himlen, och den heliga Ande kom ner över honom i kroppslig gestalt som en duva, och från himlen kom en röst som sa Du är min älskade son, i dig har jag välbehag. Och Jesus var omkring 30 år då han började, och han ansågs vara Josefs son, som var son till Eli, som var son till Mattat, som var son till Levi, som var son till Melki, som var son till Janna, som var son till Josef, som var son till Matatias, som var son till Amos, som var son till Nahum, som var son till Esli, som var son till Nagai, som var son till Mahat, som var son till Matatias, som var son till Semi, som var son till Josef, som var son till Juda, som var son till Johannan, som var son till Reza, som var son till Serubabel, som var son till Sialtiel, som var son till Neri, som var son till Melki, som var son till Addi, som var son till Kosam, som var son till Eldomadam, som var son till Er, som var son till Joses, som var son till Eljeser, som var son till Jorim, som var son till Mattat, som var son till Levi, som var son till Simeon, som var son till Juda, som var son till Josef, som var son till Jona, som var son till Eljakim, som var son till Melea som var son till Menan, som var son till Matata, som var son till Natan, som var son till David, som var son till Isai, som var son till Obed, som var son till Boas, som var son till Salmon, som var son till Naheson, som var son till Abinadab, som var son till Aram, som var son till Hesron, som var son till Peres, som var son till Juda, som var son till Jakob, som var son till Isak, som var son till Abraham, som var son till Tera, som var son till Nahor, som var son till Serug, som var son till Regu, som var son till Peleg, som var son till Eber, som var son till Sela, som var son till Kenan, som var son till Arpaxad, som var son till Sem, som var son till Noa, som var son till Lemek, som var son till Metusala, som var son till Hanok, som var son till Jered, som var son till Mahalal, som var son till Kenan, som var son till Enos, som var son till Seth, som var son till Adam, som var från Gud. Kapitel 4 Sedan återvände Jesus från Jordan, full av den helige Ande, och blev ledd av anden till öknen och frestades i fyrtio dagar av djävulen, och han åt inget under de dagarna. Men när det var förbi var han hungrig. Då sa djävulen till honom. Om du är Guds son, så befall denna sten att bli bröd. Då svarade Jesus och sa till honom. Det står skrivet Människan ska inte leva bara av bröd utan av varje ord som kommer från Gud. Och djävulen tog honom med upp till ett högt berg och visade honom i ett ögonblick alla riken i världen. Och djävulen sa till honom All denna makt med dess härlighet vill jag ge dig, för den har överlämnats åt mig och jag kan ge den åt vem jag vill. Därför ska allt bli ditt om du tillber mig.” Då svarade Jesus och sa till honom. ”Gå bort ifrån mig, Satan, för det står skrivet, Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du tjäna.” Och han födde honom till Jerusalem och ställde honom på templets högsta plats och sa till honom Är du Guds son, så kasta dig ner härifrån. Det står ju skrivet, han ska ge sina änglar befallning om dig, att bevara dig, och det ska bära dig på sina händer, så att du inte stöter din fot mot någon sten. Då svarade Jesus och sa till honom Det är sagt, du ska inte fresta Herren, din Gud. Sedan djävulen hade slutat med alla sina frestelser lämnade han honom för en tid. Och Jesus vände i Andens kraft tillbaka till Galileen, och ryktet om honom gick ut i hela området. Och han undervisade i deras synagogor och blev prisad av alla. Så kom han till Nasaret, där han hade växt upp, och på sabbatsdagen gick han in i synagogan, som han brukade, och reste sig för att läsa. Då räckte man profeten Jesajas bokrulle till honom, och när han öppnade bokrullen fann han det ställe där det står skrivet Herrens ande är över mig för han har smort mig till att förkunna evangelium för de fattiga. Han har sänt mig till att hela dem som har förkrossade hjärtan, till att predika frihet för de fångna och syn för de blinda och till att ge de förtryckta frihet och till att predika Herrens behagliga år.” Sedan rullar han ihop bokrullen räckte den åt tjänaren och satte sig, och alla som var i synagogan hade sina ögon fästa på honom. Då började han tala till dem. I dag har detta ställe i skriften gått i uppfyllelse inför er som lyssnar och alla gav honom sitt vittnesbörd och förundrade sig över det nådens ord som kom ut från hans mun. Och de frågade, Är inte denne Josefs son? Då sa han till dem, Helt säkert ska ni säga till mig detta ordspråk. Läkare, bota dig själv. Vi har hört om allt som hände i Kapernaum Gör det här i din hemstad också.” Så sa han. ”Sannerligen säger jag er, ingen profet blir erkänd i sin hemstad. Men i sanning säger jag er, det fanns många änkor i Israel på Elias tid, när himlen var stängd i tre år och sex månader och stor hungersnöd drabbade hela landet. Men Elia blev inte sänd till någon av dem utan bara till en änka i Sarepta i Sidon. Och det fanns många spetälska i Israel på profeten Elisas tid, men ingen av dem blev renad utom Naman från Syrien. Och alla de som var i synagogan uppfylldes av vrede när de hörde detta och de reste sig och drev ut honom ur staden och förde honom fram till branten av det berg som deras stad var byggd på för att störta ner honom. Men han gick mitt emellan dem och vandrade vidare. Så kom han ner till Kapernaum, en stad i Galileen, och där undervisade han folket på sabbatsdagarna och det var förvånade över hans undervisning eftersom hans ord hade auktoritet. Men i synagogan fanns en man som var besatt av en oren ande och han ropade med hög röst och sa Låt oss vara! Vad har du med oss att göra, Jesus av Nazaret? Har du kommit för att förgöra oss? Jag vet vem du är, du Guds helige. Men Jesus befallde honom strängt och sa, ”tig och far ut ur honom”. Och den onde anden kastade kullen honom mitt i dem och for ut ur honom och gjorde honom ingen skada. Då blev de alla mycket förvånade, och de talade med varandra och sa, ”Vad är detta för ett ord för med makt och auktoritet befaller han de orena andarna, och det far ut. Och ryktet om honom spreds överallt i trakten däromkring. Så reste han sig och lämnade synagogan och gick in i Simons hus. Och Simons svärmor låg sjuk med hög feber, och det bad honom ivrigt för henne. Då lutade han sig över henne och befallde strängt feben och den lämnade henne, och hon stod genast upp och betjänade dem. Men vid solnedgången kom alla som led av olika slags sjukdomar, och det förde dem till honom, och han lade händerna på var och en av dem och helade dem och onda andar får också ut ur många, och de skrek och sa, Du är Kristus, Guds son. Då befallde han dem strängt och tillät dem inte att tala, eftersom de visste att han var Kristus. När det blev dag gick han bort till en enslig plats, och folket sökte efter honom, och när det kom till honom försökte de hålla honom kvar så att han inte skulle lämna dem. Men han sa till dem, ”Jag måste predika evangeliet om Guds rike för de andra städerna också, för till det är jag utsänd.” Och han predikade i synagogorna i Galileen. Kapitel 5 Och det hände, när han stod vid sjön Genesaret, att folket trängde sig in på honom för att få höra Guds ord. Och han såg två båtar vid sjöstranden, men fiskarna hade gått i land och höll på att rengöra näten. Då steg han i en av båtarna som tillhörde Simon och bad honom att han skulle lägga ut lite från land. Sedan satte han sig ner och undervisade folket från båten. Och när han hade slutat att tala sa han till Simon Lägg ut på djupet och kasta ut era nät till fångst. Då svarade Simon och sa till honom Mästare, vi har arbetat hela natten och ingenting fått. Men på ditt ord vill jag kasta ut nätet. När de hade gjort detta fick de en så stor mängd fiskar att deras nät gick sönder och det vinkade till sina kamrater i den andra båten att de skulle komma och hjälpa dem. Och det kom och fyllde båda båtarna så att de började sjunka. Då Simon Petrus såg detta föll han ner vid Jesu knän och sa Gå bort ifrån mig, Herre, för jag är en syndig människa, för han och alla dem som var med honom hade slagits med häpnad över den fångst av fisk som de hade fått, likaså också Jakob och Johannes, Sibydéus söner, som var tillsammans med Simon. Då sa Jesus till Simon, ”Frukta inte, härefter ska du fånga människor”. Och när de hade dragit upp båtarna på land lämnade det allt och följde honom. Sedan hände detta då han var i en av städerna. Och se, där fanns en man som var full av spetälska. När han fick se Jesus fölla ner på sitt ansikte och bad honom och sa, ”Herre, om du vill så kan du göra mig ren.” Då räckte han ut handen och rörde vid honom och sa, jag vill bli ren. Och genast försvann spetälskan från honom. Och han befallde honom att inte berätta det för någon. Men gå och visa dig för prästen och offra för din rening i enlighet med vad Mose har befallt till ett vittnesbörd för dem. Men ryktet om honom spred sig ännu mer och stora skaror samlades för att höra honom och bli helade från sina sjukdomar av honom. Men han drog sig undan till öde trakter och bad. Och det hände en dag då han undervisade, att där satt fariser och laglärda som hade kommit från alla byar i Galileen och Judeen och från Jerusalem, och Herrens kraft var där till att bota dem. Och se, några män bar på en bår en man som var lam, som de försökte bära in och lägga ner framför honom. Men när det för folkmassans skull inte kunde komma på genom vilken väg de skulle bära in honom gick de upp på taket och firade ner honom med båren genom taket mitt framför Jesus. Då han såg deras tro sa han till honom Människa, du har fått förlåtelse för dina synder. Och de skriftlärda och fariseerna började tänka och sa, Vem är denne som uttalar sådana hädelser. Vem kan förlåta synder förutom endast Gud? Men då Jesus märkte deras tankar svarade han och sa till dem Vad tänker ni i era hjärtan? Vilket är lättare att säga Dina synder är dig förlåtna eller att säga Stå upp och gå. Men ”För att ni ska veta att Människosonen har makt på jorden att förlåta synder”, sa han till den lame. ”Jag säger dig, stå upp, ta din bädd och gå hem.” Och genast ställde han sig upp inför deras ögon, tog det som han legat på och gick hem medan han prisade Gud alla greps av häpnad och de prisade Gud och det uppfylldes av fruktan och sa, ”Det är otroligt det vi har sett idag.” Sedan gick han ut därifrån och fick se en tullindrivare vid namn Levi sitta vid tullen, och han sa till honom, ”Följ mig, då lämnade han allt, reste sig och följde honom. Och Levi gjorde för honom ett stort gästabud i sitt hus, och där var en stor mängd tullindrivare och andra som låg till bords tillsammans med dem. Men de skriftläda och fariseerna kritiserade hans lärjungar och sa – varför äter och dricker ni med tullindrivare och syndare? Då svarade Jesus och sa till dem, Det är inte de friska som behöver läkare, utan de sjuka. Jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga, utan syndare till omvändelse. Då sa det till honom, Varför fastar Johannes lärjungar ofta och ber böner, likaså också farisernas, men dina äter och dricker.” Då sa han till dem. ”Ni kan väl inte få bröllopsgästerna att fasta medan brudgummen är hos dem?” ”Men, det ska komma en tid då brudgummen tas ifrån dem, och då, på den tiden, ska det fasta.” och han talade också till dem i en liknelse. Ingen lagar ett gammalt plagg med en lapp från ett nytt tyg. Annars slits det nya sönder och lappen från det nya passar inte ihop med det gamla. Och ingen slår nytt vin i gamla skinsäckar. Annars spränger det nya vinet sönder skinsäckarna och det spills ut och skinsäckarna blir förstörda utan nytt vin ska man slå i nya skinnsäckar och så blir båda bevarade. Och ingen som har druckit gammalt vin vill genast ha nytt. För han säger, det gamla är bättre. Kapitel 6 Och det hände på en sabbat, näst efter den första, att han gick igenom ett sädesfält och hans lärjungar ryckte av ax och gnuggade sönder dem med händerna och åt. Då sa några av fariseerna till dem Varför gör ni det som inte är tillåtet att göra på sabbatsdagarna? Då svarade Jesus och sa till dem Har ni inte läst vad David gjorde då han och det som var med honom blev hungriga, hur han gick in i Guds hus och tog skådebröden och åt, vilket inte är tillåtet för någon annan än för prästerna att äta, och gav också åt dem som var med honom. Och han sa till dem, Människosonen är herre också över sabbaten, men det hände även på en annan sabbat att han gick in i synagogan och undervisade. Och där var en man vars högra hand var förtvinad, och de skriftlärda och fariseerna vaktade noga på honom ifall han skulle bota någon på sabbaten, för att de skulle finna något att anklaga honom för. Men han visste deras tankar och sa till mannen som hade den förtvinade handen. Stå upp och ställ dig här i mitten. Då reste han sig och steg fram. Då sa Jesus till dem. Jag vill fråga er en sak. Är det tillåtet på sabbatsdagarna att göra gott eller att göra ont att rädda liv eller att förgöra det. Och han såg sig omkring på dem alla och sa till mannen, Räck ut din hand. Och han gjorde så, och hans hand blev helad och var lika frisk som den andra. Men de blev ursinniga och talade med varandra om vad de skulle göra med Jesus. Så hände det i de dagarna att han gick iväg upp på berget för att be, och han blev kvar där över natten i bön till Gud. Men då det blev dag kallade han till sig sina lärjungar och utvalde bland dem tolv, som han också kallade apostlar. Simon, som han också kallade Petrus, och Andreas, hans bror. Jakob och Johannes, Filippus och Bartolomeus, Matteus och Thomas, Jakob, Alfeus son, och Simon, som kallades Siloten. Judas Jakobs son och Judas Iskariot, som också blev förrädare. Och han gick ner med dem och stannade på en jämn plats, och där var en stor mängd av hans lärjungar och mycket folk från hela Judeen och Jerusalem och från kusten vid Tyrus och Sidon, vilka hade kommit för att höra honom och bli botade från sina sjukdomar, liksom de som var plågade av orena andar. Och de blev botade. Och allt folket sökte efter att få röra vid honom, eftersom kraft gick ut från honom och botade alla. Och han lyfte blicken och såg på sina lärjungar och sa, saliga är ni som är fattiga, för Guds rike tillhör er. Saliga är ni som nu hungrar, för ni ska bli mättade. Saliga är ni som nu gråter, för ni ska skratta. Saliga är ni, då människorna hatar er och utesluter er och smädar er och kastar bort ert namn såsom något ont för Människosonens skull. Gläd er och hoppa av fröjd på den dagen, för se, er lön är stor i himlen. För på samma sätt gjorde deras fäder med profeterna. Men ve er som är rika för ni har fått ut er tröst. Ve er som är mätta, för ni ska hungra. Ve er som skrattar nu, för ni ska sörja och gråta. Ve er när alla människor talar väl om er, för på samma sätt gjorde deras fäder med de falska profeterna. Men till er som hör säger jag, älska era fiender och gör gott mot dem som hatar er. Välsigna dem som förbannar er och be för dem som gör orätt mot er. Slår någon dig på den ena kinden, så vänd också den andra till och ta någon ifrån dig manteln så hindra honom inte att ta livklädnaden också. Och ge åt var och en som begär något av dig och kräv inte tillbaka av den som tar ifrån dig det som är ditt. Och så som ni vill att människorna ska göra mot er så ska ni också göra mot dem. Och om ni älskar dem som älskar er Ska ni ha tack för det? För också syndare älskar dem som de blir älskade av. Och om ni gör gott mot dem som gör gott mot er, ska ni ha tack för det? För syndare gör också på samma sätt. Och om ni lånar åt dem som ni hoppas ska ge tillbaka, ska ni ha tack för det? För syndare lånar också åt syndare för att det ska få lika mycket tillbaka. Utan älska era fiender och gör gott och låna utan att hoppas få något tillbaka. Då ska er lön bli stor och ni ska vara den Högstes barn, för han är god mot de otacksamma och onda. Var därför barmhärtiga så som också er fader är barmhärtig. Döm inte, så ska ni inte bli dömda. Fördöm inte, så ska ni inte bli fördömda. Förlåt, så ska ni bli förlåtna. Ge, så ska ni få ett gott mått Välpackat, skakat och överflödande ska man ge er i famnen. För med samma mått som ni mäter med ska det mätas upp åt er.” Och han berättar en liknelse för dem. ”Kan väl en blind leda en blind? Faller de inte båda i gropen?” En lärjunge står inte över sin lärare men var och en är fullärd när han blir som sin lärare. Och varför ser du flisan i din broders öga men märker inte bjälken i ditt eget öga? Eller, hur kan du säga till din broder? Broder, låt mig ta bort flisan som är i ditt öga, när du själv inte ser bjälken i ditt eget öga. Du hycklare, Ta först ut bjälken ur ditt eget öga och då kommer du att se klart så att du kan ta bort flisan som är i din broders öga. Ett gott träd bär ju inte dålig frukt, inte heller bär något dåligt träd god frukt. Varje träd känns ju igen av sin frukt, inte hämtar man väl fikon från tönen? Inte heller sködar man vindruvor från tönbuskar? En god människa bär fram det som är gott ur sitt hjärtas goda förråd, och en ond människa bär fram det som är ont ur sitt hjärtas onda förråd. För vad hjärtat är fullt av talar munnen. Men varför kallar ni mig herre, herre, och gör ändå inte vad jag säger? Var och en som kommer till mig och hör mina ord och gör därefter, vem han är lik, det ska jag visa er. Han är lik en man som byggde ett hus och grävde djupt och lade grundvalen på klippan. Och när översvämningen kom vräkte sig floden mot huset, men den kunde inte skaka det eftersom det var grundat på klippan. Men den som hör och inte gör, han är lik en man som byggde ett hus på marken utan någon grund. Och floden vräkte sig mot det som genast full och förödelsen blev stor för det huset. Kapitel 7 När han hade avslutat hela sitt tal till folket som lyssnade gick han in i Kapernaum och en officer hade en tjänare som han satte stort värde på och som var sjuk och låg för döden. Då han fick höra om Jesus skickade han det äldste av judarna till honom och bad honom att han skulle komma och bota hans tjänare. När det kom till Jesus bad de honom ivrigt och sa Han är värd att du gör det för honom, för han älskar vårt folk och han har byggt synagogan åt oss. Då gick Jesus med dem och då han inte var långt från huset skickade officeren några av sina vänner till honom. Vilka sa till honom, ”Herre, gör dig inte besvär, för jag är inte värd att du går in under mitt tak. Därför har jag inte heller ansett mig själv värdig att komma till dig, men säg ett ord, så ska min tjänare bli frisk för jag är själv en man som står under andras befäl och jag har soldater under mig. Och jag säger till den ene Gå, och han går, och till den andra, Kom, och han kommer, och till min tjänare Gör det, och han gör så. Då Jesus hörde detta förundrade han sig över honom och vände sig om och sa till folket som följde honom jag säger er, inte ens i Israel har jag funnit så stark tro. Och det som skickats ut vände tillbaka till huset och fann att tjänaren, som hade varit sjuk, var frisk. Och det hände dagen efter att han gick till en stad som hette Nain och många av hans lärjungar och mycket folk gick med honom då han nu kom nära stadsporten, se, då bars där ut en död. Den döde var sin mors enda son, och hon var enka. Och en stor skara människor från staden följde med henne. Då Herren fick se henne, förbarmade han sig över henne och sa till henne, Gråt inte, och han gick fram och rörde vid båren, och det som bad den stannade. Då sa han, unge man, jag säger dig, stå upp." Då satte sig den döde upp och började tala, och han överlämnade honom åt hans mor. Och fruktan kom över alla, och de prisade Gud och sa, en stor profet har uppstått bland oss, och Gud har besökt sitt folk. Och ryktet om honom gick ut över hela Judeen och i hela trakten däromkring, och Johannes lärjungar berättade allt detta för honom. Då kallade han till sig två av sina lärjungar och sände dem till Jesus och sa Är du den som ska komma, eller ska vi vänta på någon annan?” Då männen kom till honom sa de, ”Johannes döparen har sänt oss till dig för att fråga, är du han som ska komma, eller ska vi vänta på någon annan?” Och vid samma tillfälle botade han många från sjukdomar och plågor och onda andar och gav åt många blinda deras syn. Då svarade Jesus och sa till dem. Gå och säg till Johannes vad ni har sett och hört. Att blinda ser, lama går, ska bli rena, döva hör, döda uppstår och för fattiga blir evangelium predikat och salig är den som inte tar anstöt av mig. När det som var utsända av Johannes hade gått började han tala till folket om Johannes. Var gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Eller, var gick ni ut för att se en man klädd i fina kläder? Se, det som har praktfulla kläder och lever i lyx finns i kungapalatsen. Eller, vad gick ni ut för att se? En profet? Ja, jag säger er ännu mer än en profet. Det är om honom det står skrivet. Se, jag sänder min budbärare framför ditt ansikte som ska bereda din väg framför dig. För jag säger er, bland dem som är födda av kvinnor finns det ingen större profet än Johannes döparen, men den som är minst i Guds rike är större än han. Och allt folket som hörde honom, även tullindrivarna, gav Gud rätt och lät döpa sig med Johannes dop. Men fariseerna och de lagläda förkastade Guds plan för dem och lät sig inte döpas av honom. Och Herren sa, Vid vem ska jag då likna människorna av denna generation och vem är de lika? De är lika barn som sitter på torget och ropar till varandra och säger Vi spelade flöjt för er, men ni dansade inte. Vi sjöng sorgesång för er, men ni grät inte. För Johannes döparen har kommit och han varken äter bröd eller dricker vin och ni säger Han har en ond ande. Människosonen har kommit och han äter och dricker och ni säger Se, den mannen är en frossare och drinkare, en vän till tullindrivare och syndare. Men visdomen har fått rätt av alla sina barn. Och en av fariserna inbjöd honom att han skulle äta med honom, och han gick in i farisens hus och lade sig till bords. Och se, där var en kvinna i staden som var en synderska när hon fick veta att han låg till bords i farisens hus kom hon dit med en alabasterflaska med väldoftande olja och ställde sig bakom honom vid hans fötter och grät och började väta hans fötter med sina tårar och torkade dem med sitt hår och kysste hans fötter och smorde dem med den väldoftande oljan då farisen, som hade inbjudit honom, såg detta, Sa han till sig själv. Vore denne en profet så skulle han veta vem och vad för slags kvinna det är som rör vid honom, att hon är en synderska. Då började Jesus tala och sa till honom, Simon, jag har något att säga dig och han sa, Mästare, säg det. Två män stod i skuld hos en penningutlånare. Den ene var skyldig 500 dinarer och den andra 50. Och när de inte hade något att betala med efterskänkte han skulden för dem båda. Säg mig nu, vilken av dem kommer att älska honom mest. Simon svarade och sa Den som fick mest efterskänkt skulle jag tro. Då sa han till honom, Du har dömt rätt. Och så vände han sig till kvinnan och sa till Simon, Ser du denna kvinna? Jag kom in i ditt hus. Du gav mig inget vatten till mina fötter men hon har vett mina fötter med sina tårar och torkat dem med sitt hår. Du har inte kysst mig, men sedan jag kom in har hon inte upphört att kyssa mina fötter. Du har inte smort mitt huvud med olja, men hon har smort mina fötter med väldoftande olja. Därför säger jag dig ”Hennes många synder är förlåtna, därför har hon visat stor kärlek, men den som fått litet förlåtet älskar lite.” Sedan sa han till henne, ”Dina synder är förlåtna.” Då började det som låg till bords med honom säga till sig själva, ”Vem är denne som till och med förlåter synder. Men han sa till kvinnan, Din tro har frälst dig, gå i frid. Kapitel 8 Och det hände därefter att han vandrade omkring i städer och byar och predikade och förkunnade evangeliet om Guds rike. Och det tolv var med honom samt några kvinnor som han hade botat från onda andar och sjukdomar. Maria, som kallades Magdalena, från vilken sju onda andar hade farit ut, vidare Johanna, hustru till Kusas, som var Herodes förvaltare, och Susanna och många andra som tjänade honom med sina ägodelar. Då nu mycket folk hade samlat sig och det hade gått ut till honom från varje stad talade han i en liknelse. En såningsman gick ut för att så sin säd och då han sådde föll en del vid vägen och blev nedtrampat och himlens fåglar åt upp det och en del föll på stengrunden och när det hade kommit upp torkade det bort eftersom det inte hade någon fuktighet. Och en del full bland törnen, och törnena växte upp samtidigt med det och kvävde det. Och en del full i den goda jorden, och det växte upp och gav hundrafaldig skörd. Då han sa detta ropade han, den som har öron till att höra, han må höra, då frågade hans lärjungar honom och sa, ”Vad betyder denna liknelse?” Och han sa, ”Åt er är det givet att få veta Guds rikes hemligheter, men åt de andra ges det genom liknelser, för att de med seende ögon inget ska se och med hörande öron inget ska förstå. Och detta är vad liknelsen betyder. Säden är Guds ord och det vid vägkanten är det som hör. Men sedan kommer djävulen och tar bort ordet från deras hjärtan för att de inte ska tro och bli frälsta. Och det på stengrunden är det som när de hör tar emot ordet med glädje men det har ingen rot. det tror till en tid, men i prövningens stund avfaller det Och det som följer bland törnerna, det är det som hör, men under vandringen kvävs av omsorger och rikedom och livets njutningar och bär inte mogen frukt. Men det som följer den goda jorden är det som hör ordet och behåller det i ett uppriktigt och gott hjärta och bär frukt med uthållighet. Och ingen tänder ett ljus och gömmer det under ett kärl eller sätter det under en bänk, utan man sätter det på en ljusstake för att det som kommer in ska se ljuset. För inget är dolt som inte ska bli uppenbarat, och inget är gömt. som inte ska bli känt och komma i dagen. Var därför noga med hur ni lyssnar, för den som har åt honom ska bli givet, och den som inte har från honom ska tas också det han tror sig ha.” Så kom hans mor, och hans bröder till honom. Men det kunde inte komma fram till honom för folkmassans skull. Då blev det berättat för honom av några som sa, Din mor och dina bröder står här utanför och vill träffa dig. Men han svarade och sa till dem Min mor och mina bröder är dessa som hör Guds ord och gör det så hände det en dag att han steg i en båt tillsammans med sina lärjungar och sa till dem, ”Låt oss fara över till andra sidan sjön”, och det lade ut. Men medan det seglade somnade han. Då kom en stormvind ner över sjön och båten fylldes med vatten och det var i fara då gick de fram och väckte honom och sa, Mästare, mästare, vi går under. Då reste han sig upp och talade strängt till vinden och vattnets vågor, och det lade sig och det blev lugnt. Och han sa till dem Var är er tro? Men de hade blivit förskräckta och förundrade och sa till varandra vem är då denne? För han befaller till och med vindarna och vattnet, och det lyder honom. Så seglade de ner till Gadarenernas land, som ligger mittemot Galileen. När han hade stigit i land mötte honom en man från staden, vilken sedan en ganska lång tid var besatt av onda andar och som inte hade några kläder på sig och inte heller bodde i något hus utan bland gravarna. Då han fick se Jesus ropade han och föll ner inför honom och sa med hög röst, Vad har du med mig att göra, Jesus, du den högste Gudens son? Jag ber dig, plåga mig inte för han hade befallt den orena anden att fara ut ur mannen. Han hade länge plågat honom, och mannen hade varit bunden med kedjor och fotbojor och hållits i förvar, men han hade slitit sönder bojorna och hade av den onde anden drivits ut i öknen. Då frågade Jesus honom och sa, Vad är ditt namn? Då sa han Legion för många onda andar hade kommit in i honom. Och dessa bad honom att han inte skulle befalla dem att fara ner i avgrunden. Men där gick en stor svinjord i bet på berget. Då bad de honom att han skulle tillåta dem att fara in i dem, och han tillät dem det. Då for de onda andarna ut ur mannen och for in i svinen, och jorden rusade ut för branten ner i sjön och drunknade. Men när hedarna såg vad som hade skett flydde de och gav sig iväg och berättade det till staden och ute på landet. Då gick de ut för att se vad som hade hänt och kom till Jesus och fann mannen ur vilken de onda andarna hade farit ut, sitta vid Jesu fötter, klädd och vid sina sinnen, och de blev förskräckta. Också de som hade sett det talade om för dem hur han som hade varit besatt av onda andar hade blivit helad. Och allt folket från trakten däromkring i Gadarenernas land bad honom att han skulle gå bort från dem, för stor fruktan hade kommit över dem. Då steg han i båten och vände tillbaka. Men mannen, ur vilken de onda andarna hade farit ut, bad honom att han skulle få följa honom. Men Jesus skickade iväg honom och sa ”Vänd tillbaka hem, och berätta vilka stora ting Gud har gjort med dig. Och han gick iväg och förkunnade i hela staden vilka stora ting Jesus hade gjort med honom. Och det hände då Jesus hade återvänt att folket välkomnade honom eftersom alla väntade på honom. Och se, där kom en man som hette Jairus och han var föreståndare för synagogan. Och han föll ner för Jesu fötter och bad honom att han skulle komma till hans hus, för han hade endast en dotter, omkring tolv år gammal, och hon låg för döden. Men medan han var på väg dit trängde sig folket in på honom, och där fanns en kvinna som hade haft svåra blödningar i tolv år och som hade gjort av med allt hon ägde på läkare, men inte kunnat bli botad av någon. Hon närmade sig bakifrån och rörde vid höntafsen av hans mantel, och genast stannade hennes blödning. Då sa Jesus, ”Vem var det som rörde vid mig? Då alla nekade sa Petrus och det som var med honom. Mästare, folket trycker och tränger sig in på dig och du säger, vem rörde vid mig? Men Jesus sa, någon har rört vid mig, för jag kände att kraft gick ut från mig. När kvinnan insåg att det inte gick att dölja kom hon darrande fram och föll ner för honom och berättade för honom inför allt folket varför hon hade rört vid honom och hur hon genast hade blivit botad. Då sa han till henne, dotter, var vid gott mod, din tro har helat dig, gå i frid. Medan han ännu talade kom någon från synagogsföreståndarens hus och sa till honom Din dotter är död. Besvära inte Mästaren. Då Jesus hörde detta svarade han och sa till honom Frukta inte, bara tro, så ska hon bli helad. Då han kom fram till huset tillät han ingen att gå in utom Petrus och Jakob och Johannes samt flickans far och mor. Och alla grät och jämrade sig över henne. Men han sa, gråt inte, hon är inte död utan sover. Då hon skrattade det åt honom, för de visste att hon var död. Men han drev ut alla och tog henne vid handen och ropade och sa, flicka, Stå upp! Och hennes ande återvände och hon reste sig genast upp och han sa till dem att ge henne något att äta. Och hennes föräldrar förundrade sig mycket. Men han förbjöd dem att berätta för någon vad som hade hänt. Kapitel 9. Sedan kallade Jesus samman sina tolv lärjungar och gav dem makt och auktoritet över alla onda andar och till att bota sjukdomar. Och han sände ut dem till att predika Guds rike och till att bota sjuka. Och han sa till dem, Ta inget med er på vägen, varken stavar eller väska eller bröd eller pengar, och ha inte heller två livklädnader och vilket hus ni än besöker, så stanna där tills ni går vidare därifrån. Och där det inte tar emot er, så gå bort från den staden, skaka även dammet av era fötter, till ett vittne mot dem. Och de gick ut och vandrade genom byarna, predikade evangeliet och botade sjuka överallt när Herodes, tetrarken, fick höra om allt det som gjordes av honom, så visste han inte vad han skulle tro. För några sa att Johannes hade uppstått från de döda, och andra att Elia har visat sig, och andra att det är någon av de gamla profeterna som har uppstått. Men Herodes sa, Johannes har jag halshuggit vem är då denne som jag hör sådant om?” Och han önskade att få se honom. Och apostlarna kom tillbaka och berättade för honom allt det de hade gjort. Då tog han den med sig och gick avsides till en enslig plats som ligger vid en stad som heter Betsaida. Då folket fick veta detta följde de efter honom och han tog emot dem och talade till dem om Guds rike och botade dem som hade behov av helande. Men när dagen började lida mot sitt slut, då kom de tolv fram till honom och sa Skicka iväg folket så att de kan gå bort till byarna och gårdarna häromkring och skaffa sig husrum och få något att äta eftersom vi är här på en enslig plats.” Men han sa till dem, ”Ge ni dem att äta.” Då sa de, ”Vi har inte mer än fem bröd och två fiskar, om vi inte ska gå bort och köpa mat till alla dessa människor. För det var omkring fem tusen män.” Då sa han till sina lärjungar, Låt dem slå sig ner i grupper, femtio i varje. Och det gjorde så och lät alla slå sig ner. Därefter tog han de fem bröden och de två fiskarna och lyfte blicken mot himlen, välsignade och bröt dem och gav åt sina lärjungar för att de skulle lägga fram för folket och alla åt och blev mätta. Sedan tog man upp de stycken som hade blivit över efter dem, tolv korgar. Och det hände, då han var ensam och bad, att hans lärjungar var hos honom, och han frågade dem och sa, Vem säger folket att jag är? Då svarade de och sa, Johannes döparen, men några säger Elia och andra att det är någon av de gamla profeterna som har uppstått. Då sa han till dem, men vem säger ni att jag är? Petrus svarade och sa, Guds smorde då talade han strängt till dem och befallde dem att inte säga detta till någon. Och han sa, Människosonen måste lida mycket och förkastas av de äldste och överste prästerna och de skriftläda och bli dödad, men uppstå på tredje dagen. Sedan sa han till alla om någon vill följa mig måste han förneka sig själv och ta sitt kors på sig var dag och följa mig. För den som vill rädda sitt liv, han ska mista det. Men den som mister sitt liv för min skull, han ska rädda det. För vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men mister sig själv eller går förlorad? För den som skäms för mig och mina ord honom ska Människosonen skämmas för när han kommer i sin och Faderns och de heliga änglarnas härlighet. Men sannoligen säger jag er det är några av dem som står här som inte ska smaka döden förrän de får se Guds rike. Och det hände, ungefär åtta dagar efter det att han hade sagt dessa ord, att han tog Petrus och Johannes och Jakob med sig och gick upp på berget för att be. Och medan han bad blev hans ansikte förvandlat och hans kläder blev skinande vita. Och se, två män talade med honom, det var Mose och Elia. De visade sig i härlighet och talade om hans bortgång, som han skulle fullborda i Jerusalem. Men Petrus och de som var med honom sov djupt, och när de vaknade upp såg det hans härlighet och de två männen som stod tillsammans med honom. Och det hände när dessa skulle skiljas från honom att Petrus sa till Jesus Mästare, det är gott för oss att vara här. Låt oss göra tre hyddor, en åt dig och en åt Mose och en åt Elia. Han visste inte vad han sa. Medan han sa detta kom en molnsky och överskuggade dem, och de blev förskräckta när det kom in i molnskyn. Och ur molnskyn kom en röst som sa, Denne är min älskade son, hör honom." Och i det samma som rösten hördes fann de Jesus vara ensam och det teg och berättade inget för någon vid den tiden av vad det hade sett. Och det hände dagen därefter, när det kom ner från berget, att mycket folk mötte honom. Se, en man ur folkhopen ropade då och sa, Mästare, jag ber dig, se till min son, för han är mitt enda barn och se, en ande griper honom och så skriker han plötsligt till och den sliter i honom så han tuggar fradga. Och det är knappt att den lämnar honom sedan den misshandlat honom. Jag bad då dina lärjungar att det skulle driva ut den, men det kunde inte. Då svarade Jesus och sa, O, oh, du fördärvade släkte utan tro, hur länge ska jag vara hos er och stå ut med er? Hämta hit din son. Och medan han ännu var på väg fram kastade den onda anden omkull honom och slet och ryckte i honom. Men Jesus befallde strängt den orena anden och helade pojken och gav honom tillbaka till hans far och alla blev överväldigade av Guds stora makt. Medan alla förundrade sig över allt det Jesus gjorde sa han till sina lärjungar Öppna era öron för det jag nu säger er. För Människosonen ska bli överlämnad i människors händer. Men de förstod inte det han sa, för det var för fördolt för dem så att de inte kunde förstå det, och de vågade inte fråga honom om det han hade sagt. Och bland dem kom frågan upp om vem som var störst bland dem. Då Jesus såg deras hjärtans tankar tog han ett barn och ställde det bredvid sig och sa till dem den som tar emot detta barn i mitt namn tar emot mig, och den som tar emot mig tar emot honom som har sänt mig. För den som är minst bland er alla, han ska bli stor. Då svarade Johannes och sa, Mästare, vi såg en som drev ut onda andar i ditt namn, och vi förbjöd honom det eftersom han inte följer med oss. Men Jesus sa till honom, Förbjud honom inte, för den som inte är emot oss, han är för oss. Och det hände, när tiden var inne att han skulle bli upptagen, att han vände sitt ansikte mot Jerusalem för att gå dit. Och han sände budbärare framför sig, och det gick iväg och kom in i en samaritisk by för att förbereda åt honom. Men det tog inte emot honom eftersom han hade vänt sitt ansikte för att gå mot Jerusalem. Då hans lärjungar Jakob och Johannes såg det sa de, ”Herre, vill du att vi ska befalla eld att komma ner från himlen och förtära dem, som också Elia gjorde, men han vände sig om och visade dem och sa, Ni vet inte av vilken ande ni är. För Människosonen har inte kommit för att förgöra människoliv utan för att frälsa dem. Och det gick till en annan by. Och det hände medan de vandrade vägen fram att någon sa till honom, Herre, jag vill följa dig vart du än går. Då sa Jesus till honom, Rävarna har lyor och himlens fåglar har bon, men Människosonen har inte någon plats där han kan vila sitt huvud. Och han sa till en annan, Följ mig. Men han sa, Herre, låt mig först gå och begrava min far då sa Jesus till honom Låt de döda begrava sina döda, men gå du och predika Guds rike. Och ytterligare en annan sa, Herre, jag vill följa dig, men låt mig först gå och ta farväl av dem som är hemma i mitt hus. Men Jesus sa till honom Ingen som sätter sin hand till plogen och ser sig tillbaka är lämplig för Guds rike. Kapitel 10 Därefter utsåg Herren också sjuttio andra och sände dem framför sig, två och två, till varje stad och plats dit han själv tänkte komma. Så sa han till dem. Skörden är verkligen stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Gå ut. Se, jag sänder er så som lamm mitt bland vargar. Bär ingen penningpung, ingen lädersäck, inte heller sandaler och hälsa inte på någon under vägen. Men i vilket hus ni än kommer in i, så säg först, Frid vare över detta hus och om fridens barn finns där så ska er frid vila över det. Men om inte, så ska den vända tillbaka till er. Och stanna i det huset, ät och drick vad de har att ge, för arbetaren är värd sin lön. Flytta inte från hus till hus. Och i varje stad ni kommer in i, där det tar emot er, så ät vad som sätts framåt er och bota de sjuka som finns där och säg till dem, Guds rike har kommit er nära. Men i varje stad ni kommer in i, där det inte tar emot er, så gå ut på dess gator och säg, till och med dammet som fastnat vid oss från er stad skakar vi av oss mot er. Men det ska ni veta att Guds rike har kommit er nära. Men jag säger er att på den dagen ska det bli lindrigare för Sodom än för den staden. Ve dig, Korasin, ve dig, Betsaida, för hade sådana underverk blivit gjorda i Tyrus och Sidon som blivit gjorda i er så hade det för länge sedan omvänt sig och suttit i säck och aska. Men för Tyrus och Sidon ska det bli lindrigare vid domen än för er. Och du, Kapernaum, som har varit upphöjd ända till himlen, ska bli nedstörtad ända till dödsriket. Den som lyssnar till er lyssnar till mig och den som förkastar er förkastar mig, och den som förkastar mig, han förkastar honom som har sänt mig. Och de sjuttio kom tillbaka med glädje och sa, ”Herre, till och med de onda andarna lyder oss i ditt namn”. Då sa han till dem. Jag såg Satan falla ner från himlen så som en blixt Se, jag ger er makt att trampa på ormar och skorpioner och på fiendens hela styrka, och inget ska på något sätt kunna skada er. Men gläder inte över att andarna är er underdåniga, utan gläd er hellre över att era namn är skrivna i himlen. I samma stund fröjdade sig Jesus i anden och sa, Jag prisar dig, Fader, himlens och jordens Herre, för att du har dolt detta för det visa och kloka, men uppenbarat det för dem som är som barn. Ja, Fader, så har varit välbehagligt för dig. Allt har överlämnats åt mig av min fader, och ingen vet vem sonen är utom fadern, inte heller vem fadern är utom sonen och den som sonen vill uppenbara det för. Och han vände sig till sina lärjungar när de var ensamma och sa Saliga är de ögon som ser det ni ser, för jag säger er, många profeter och kungar önskade att få se det ni ser, men fick inte se det och höra det ni hör, men fick inte höra det. Och se, en lagled stod upp och ville sätta honom på prov och sa, Mästare, vad ska jag göra för att ärva evigt liv? Då sa han till honom Vad står det skrivet i lagen? Hur läser du? Och han svarade och sa Du ska älska Herren, din Gud, av hela ditt hjärta och av hela din själ och av hela din kraft och av hela ditt förstånd och din nästa som dig själv. Då sa han till honom Du svarade rätt, gör det så får du leva. Då ville han rättfärdiga sig själv och sa till Jesus och vem är min nästa?" Då svarade Jesus och sa, En man var på väg ner från Jerusalem till Jeriko och råkade ut för rövare som tog av honom kläderna och misshandlade honom och lämnade honom där halvdöd. Och en präst råkade komma ner samma väg och när han fick se honom gick han förbi på andra sidan och på samma sätt en levit. När han kom till platsen gick han fram och såg på honom och gick förbi på andra sidan. Men en samarit som var på resa kom dit där han var, och när han såg honom fylldes han av medlidande och gick fram till honom, förband han sår och hällde olja och vin i dem sedan lyfte han upp honom på sitt eget lastdjur och förde honom till ett värdshus och skötte om honom. Dagen därpå, när han skulle fortsätta, tog han fram två dinarer och gav dem till värden och sa till honom, ”Sköt om honom, och kostar det dig mer ska jag betala dig, när jag kommer tillbaka. Så, vilken av dessa tre anser du har varit den mannens nästa som hade råkat ut för rövare? Då svarade han, den som visade honom barmhärtighet. Då sa Jesus till honom, gå du och gör på samma sätt. Och det hände, när det gick vidare, att han kom in i en by och en kvinna vid namn Marta tog emot honom i sitt hem. Och hon hade en syster som hette Maria som satt vid Jesu fötter och hörde på hans ord. Men Marta var mycket upptagen av allt tjänande och hon kom till honom och sa, Herre, bryr du dig inte om att min syster har lämnat mig ensam att ordna med allt? Säg därför till henne att hon hjälper mig. Men Jesus svarade och sa till henne Marta, Marta, du är bekymrad och oroar dig för många saker. Men bara ett är nödvändigt och Maria har valt den goda delen som inte ska tas ifrån henne. Kapitel 11 Därefter hände det medan han var på ett ställe och bad och han hade avslutat sin bön att en av hans lärjungar sa till honom, ”Herre, lär oss att be så som också Johannes lärde sina lärjungar.” Då sa han till dem, ”När ni ber, så säg, Fader vår som är i himlarna Helgat vare ditt namn. Låt ditt rike komma. Ske din vilja, så som i himlen, så också på jorden. Ge oss var dag vårt dagliga bröd och förlåt oss våra synder. För också vi förlåter alla som är oss skyldiga och för oss inte in i frästelse utan fräls oss från det onda. Och han sa till dem Om någon av er har en vän och han går till honom mitt i natten och säger till honom Käre vän, låna mig tre bröd för min vän har kommit resande till mig och jag har ingenting att sätta fram åt honom och den andre som är innanför svarar och säger Stör mig inte, dörren är redan stängd och mina barn och jag har gått och lagt oss. Jag kan inte stå upp och ge dig något. Jag säger er, även om han inte står upp och ger honom det därför att han är hans vän, så kommer han trots det att stå upp och ge honom så mycket han behöver därför att den andre är så enträgen. Likaså säger jag er, be, och ni ska få, sök, och ni ska finna, bulta, och det ska öppnas för er. För var och en som ber, han får, och den som söker, han finner, och för den som bultar, skadet det öppnas. Och vem bland er är den far som när hans son ber honom om ett bröd ger honom en sten? Eller om han ber om en fisk ger honom en orm istället för en fisk? Eller om han ber om ett ägg räcker honom en skorpion? Om nu ni som är onda vet hur ni ska ge era barn goda gåvor, hur mycket mer ska inte er himmelske fader ge den helige ande åt dem som ber honom. Och han drev ut en ond ande, och den var stum. Och det hände, när den onda anden hade farit ut, att den stumme talade och folket var förundrade. Men några av dem sa, han driver ut onda andar med Beelsebul, det onda andarnas första. Och andra ville sätta honom på prov och begärde tecken från himlen av honom. Men han visste deras tankar och sa till dem, varje rike som kommer i strid med sig själv blir ödelagt och en familj som är splittrad med sig själv faller. Om nu också Satan har kommit i strid med sig själv, hur kan då hans rike bestå? För ni säger att jag driver ut onda andar med Beelsebul. Men om jag driver ut onda andar med Beelsebul, med vem driver då era söner ut dem? Det kommer därför att vara era domare. Men om det är med Guds finger jag driver ut onda andar, då har Guds rike kommit till er. När en stark man, fullt beväpnad, bevakar sin gård får hans ägodelar vara i fred. Men om en starkare kommer över honom och besegrar honom då tar han ifrån honom alla vapen som han litade på och fördelar hans byte. Den som inte är med mig är emot mig, och den som inte samlar med mig, han skingrar. När den orena anden har farit ut ur en människa vandrar han omkring i torra trakter, söker efter vila och när han inte finner någon säger han Jag vill vända tillbaka till mitt hus som jag lämnade. Och när han kommer dit finner han det städat och pyntat. Då går han iväg och tar med sig sju andra andar som är värre än han själv och det går in och bor där. Och för den människan blir det sista värre än det första. Och det hände medan han sa detta att en kvinna i folkskaran höjde sin röst och sa till honom Välsignat är det moderliv som har burit dig och det bröst som ammat dig. Men han sa, Säg hellre Välsignade är de som hör Guds ord och bevarar det. Och då folket strömmade till började han tala. Detta är en ond generation, den begär ett tecken, men den ska inte få något annat tecken än profeten Jonas tecken. För så som Jona var ett tecken för folket i Nineve, så ska också Människosonen vara det för denna generation. Drottningen från södern Ska stå upp vid domen tillsammans med männen av denna generation och fördöma dem. För hon kom från världens ände för att höra Salomos visdom. Och se, här är en som är större än Salomo. Män från Nineve ska stå upp vid domen med denna generation och fördöma den för de omvände sig vid Jonas predikan. Och se, här är en som är större än Jona. Ingen tänder ett ljus och sätter det på en undangömd plats eller under skeppan utan på ljusstaken för att det som kommer in ska se ljuset. Ögat är kroppens ljus. Så när ditt öga är friskt får också hela din kropp ljus, men när det är dåligt är också din kropp i mörker. Se därför till att ljuset som är i dig inte är mörker. Om nu hela din kropp är helt upplyst och inte har någon mörk del så är den helt och hållet ljus, så som när en lampa lyser på dig med sitt klara sken. När han talade frågade en viss farise honom om han ville äta med honom. Då gick han in och lade sig till bords. Men farisen blev förvånad när han såg att han inte tvättade sig före måltiden. Då sa Herren till honom. Ni fariser, ni gör nu utsidan av bägaren och fatet rent men ert inre är fullt av rovgirighet och ondska. Ni dårar, den som gjorde det yttre har han inte också gjort det inre. Men ge hellre som gåva av det som ni har och se, då är allt rent för er. Men ve er, ni fariser, för ni ger tionde av mynta och ruta och alla slags kryddväxter. Men domen och Guds kärlek bryr ni er inte om. Detta borde ni göra utan att försumma det andra. Ve er, ni fariser, för ni älskar de främsta platserna i synagogorna och vi blir hälsade på torget. Ve er, ni skriftlärda och fariser, ni hycklare för ni är som gravar som inte syns, som människorna trampar på utan att veta om det.” Då tog en av de lagläda till orda och sa till honom. ”Mästare, när du säger så förolämpar du även oss.” Då sa han, ”Ve också er, ni lagläda, för ni lägger på människorna bördor som är svåra att bära men själva rör ni inte bördorna med ett enda av era fingrar. Ve er, ni som bygger upp profeternas gravar som era fäder dödade. Så vittnar ni om att ni gillar era fäders gärningar, för de dödade verkligen dem, och ni bygger deras gravar. Därför har också Guds viset sagt. Jag ska sända profeter och apostlar till dem och en del av dem ska de döda och förfölja. För att alla profeters blod, som blev utgjutet från världens skapelse, ska utkrävas av detta släkte, från Abels blod till Sakarias blod, som dödades mellan altaret och templet. Ja, jag säger er, det ska utkrävas av detta släkte.” V er, ni laglärda, för ni har tagit bort nyckeln till kunskapen. Själva har ni inte gått in, och det som ville gå in har ni hindrat.” När han sa detta till dem började de skriftlärda och farisén att angripa honom och fråga ut honom om många saker, de vaktade på honom och sökte efter att kunna sätta fast honom för något han sagt som de kunde anklaga honom för. Kapitel 12 Under tiden hade människor samlats i tiotusental så att de höll på att trampa ner varandra. Han började tala, först och främst till sina lärjungar Akta er för farisernas surdeg, vilket är hyckleri, för ingenting är dolt som inte ska bli uppenbarat eller gömt som inte ska bli känt. Därför ska allt vad ni har sagt i mörkret bli hört i ljuset, och det ni har viskat i örat i enrum ska ropas ut på taken, och jag säger till er, mina vänner, frukta inte för dem som dödar kroppen och sedan inte har makt att göra något mer. Men jag vill visa er vem ni ska frukta. Frukta honom som sedan han har dödat har makt att kasta i helvetet. Ja, jag säger er, honom ska ni frukta Säljs inte fem sparvar för två kopparmynt och inte en enda av dem är glömd inför Gud? Ja, till och med alla hårstrån på ert huvud är räknade. Frukta därför inte. Ni är mer värda än många sparvar. Men jag säger er, den som bekänner mig inför människorna honom ska också Människosonen bekänna inför Guds änglar. Men den som förnekar mig inför människorna ska bli förnekad inför Guds änglar. Och den som säger något mot Människosonen, han ska få det förlåtet. Men den som hädar den helige Ande ska inte få det förlåtet. När det nu drar er fram inför synagogor och makthavare och myndigheter, så ska ni inte bekymra er för hur ni ska försvara er eller vad ni ska säga. För den helige Ande ska i samma stund låta er veta vad ni ska säga då sa en i folkskaran till honom Mästare, säg åt min bror att dela arvet med mig. Men han sa till honom Människa, vem har satt mig till domare eller till att skifta mellan er? Och han sa till dem Ta er till vara och akta er för girigheten för en människas liv beror inte på att hon har överflöd på ägodelar. Och han berättade en liknelse för dem och sa En rik man hade mark som gav goda skördar. Då tänkte han för sig själv och sa Vad ska jag göra? För jag har inte någon plats där jag kan samla allt jag skördar. Och han sa detta ska jag göra. Jag ska riva ner mina lador och bygga upp större, och där ska jag samla in all min säd och mina ägodelar. Sedan ska jag säga till min själ. Själ, du har förvarat mycket gott för många år. Slå dig nu till ro. Ät, drick och var glad. Men Gud sa till honom Du oförståndige, i denna natt ska din själ utkrävas av dig. Vem ska då få det du har skaffat dig? Så går det med den som samlar skatter åt sig själv men inte är rik inför Gud. Och han sa till sina lärjungar Därför säger jag er bekymra er inte för ert liv, vad ni ska äta, inte heller för er kropp, vad ni ska klä er med. Livet är mer än maten och kroppen mer än kläderna. Se på korparna, för de varken sår eller sködar, det har inte heller förrådshus eller lada och ändå föder Gud dem. Hur mycket mer värda är inte ni än fåglarna? Och vem av er kan med sin omsorg lägga en enda aln till sin livslängd? Om ni inte ens förmår att göra det allra minsta, varför bekymrar ni er för allt det andra? Se på liljorna, hur de växer. De arbetar inte och inte heller spinner de men jag säger er, inte en Salomo i all sin härlighet var klädd som en av dem. Och om nu Gud kläder gräset på marken, vilket idag står och i morgon kastas i ugnen, hur mycket mer ska han då inte klä er, ni klentrogna? Sök därför inte efter vad ni ska äta eller dricka och var inte oroliga, för efter allt detta söker hedningarna i världen. Men er fader vet att ni behöver detta. Utan sök efter Guds rike, så ska ni få allt detta också. Frukta inte, du lilla jord, för det är er faders goda vilja att ge er riket. Sälj vad ni har och ge en gåva. Skaffa er penningpungar som inte slits ut, en skatt i himlen som aldrig sinar, dit ingen tjuv når och inte heller mal förstör. För där er skatt är, där kommer också ert hjärta att vara. Spänn bältet om midjan och håll lamporna brinnande och var ni lika människor som väntar på sin herre när han återvänder från bröllopet för att genast kunna öppna för honom när han kommer och knackar på. Saliga är de tjänare som deras herre finner vakande då han kommer. Sannerligen säger jag er, han ska fästa upp sina kläder och låta dem ligga till bords och han ska gå fram och tjäna dem. Och om han kommer i den andra nattväkten eller i den tredje nattväkten och finner dem göra så, saliga är de tjänarna. Men detta ska ni veta, att om husägaren visste vilken stund tjuven skulle komma så skulle han ju vaka och inte tillåta att någon bröt sig in i hans hus. Var därför också ni redo, för i den stund som ni inte tänker er kommer Människosonen. Då sa Petrus till honom, Herre, talar du denna liknelse till oss eller till alla andra också? Och Herren svarade, var finner man en trogen och klok förvaltare som hans herre kan sätta över sitt tjänstefolk för att ge dem deras mat i rätt tid? Salig är den tjänaren som hans herre finner göra så då han kommer. Sannerligen säger jag er, han ska sätta honom över allt han äger. Men... Om den tjänaren säger i sitt hjärta Det dröjer innan min herre kommer igen och han börjar slå tjänarna och tjänarinnorna och äta och dricka så att han blir berusad. Så ska den tjänarens herre komma en dag då han inte väntar det och en stund då han inte anar det och han ska hugga honom i stycken och ska ge honom hans lott bland det trolösa. Och den tjänaren som visste sin herres vilja och inte beredde sig och inte heller gjorde efter hans vilja, han ska straffas med många slag. Men den som inte visste den och ändå gjorde det som förtjänar slag, han ska straffas med få slag var och en som har fått mycket, av honom ska det krävas mycket, och den som har blivit betrodd med mycket, av honom ska det utkrävas så mycket mer. Jag har kommit för att tända en eld på jorden, och hur gärna vill jag inte att den redan brann. Men jag måste döpas med ett dop och hur vondas jag inte tills det är fullbordat? Tror ni att jag har kommit för att sända fred på jorden? Nej, säger jag er, utan snarare splittring. För härefter ska fem i ett hus vara splittrade, tre mot två och två mot tre, far mot son och son mot far, mor mot dotter och dotter mot mor, svärmor mot sonhustru och sonhustru mot svärmor. Och han sa också till folket, när ni ser ett moln stiga upp i väster säger ni genast, det kommer regn och det blir så. Och när det blåser sydlig vind säger ni, det blir varmt och det blir så. Ni hycklare Himlens och jordens utseende förstår ni att tyda, men hur kommer det sig att ni inte tyder den här tiden? Varför avgör ni då inte själva vad som är rätt? För när du är på väg till en domstol med din motpart, så gör vad du kan under vägen för att förlikas med honom, så att han inte drar dig inför domaren och domaren överlämnar dig åt rättstjänaren och rättstjänaren kastar dig i fängelse. Jag säger dig, du ska inte komma ut därifrån förrän du har betalat till sista öret.” Kapitel 13 Men vid samma tillfälle kom några som berättade för honom om det galileer vilkas blod Pilatus hade blandat med deras offer. Då svarade Jesus och sa till dem Tror ni att dessa galileer var större syndare än alla andra galileer eftersom de fick lida detta? Nej, säger jag er, men om ni inte omvänder er ska ni alla på samma sätt gå förlorade eller det arton som tornet i Siloam föll på och dödade, tror ni att det var större syndare än alla andra människor som bor i Jerusalem? Nej, säger jag er, men om ni inte omvänder er ska ni alla på samma sätt gå förlorade. Han berättade också denna liknelse. En man hade ett fikonträd planterat i sin vingård. Och han kom och sökte frukt på det, men fann ingen. Då sa han till vinodlaren, Se, i tre år har jag kommit och sökt frukt på detta fikonträd utan att finna någon. Hugg ned det, varför ska det också få suga ut jorden? Men han svarade och sa till honom, Herre, låt det stå kvar även i år tills jag har grävt omkring det och gödslat kanske det då ska bära frukt. Men om inte, kan du därefter hugga ner det.” Och han undervisade i en av synagogerna på sabbaten. Och se, där var en kvinna som hade haft en sjukdomsande i arton år och var krokryggig och kunde inte räta på sig helt. Men när Jesus såg henne kallade han henne till sig och sa till henne Kvinna, du är fri från din sjukdom. Och han lade händerna på henne och genast rätade hon på sig och prisade Gud. Men synagogföreståndaren som var vred över att Jesus botade på sabbaten, tog till orda och sa till folket. Det är sex dagar på vilka man ska arbeta. Kom därför för att bli botade på dem och inte på sabbatsdagen. Då svarade Herren honom och sa, Hycklare, löser inte var och en av er på sabbaten sin oxe eller åsna från krubban och leder bort för att vattna den. Och denna kvinna, som är en Abrahams dotter och som Satan har hållit bunden, tänk på det, nu i arton år borde hon inte få bli löst från denna boja på sabbatsdagen. När han hade sagt detta skämdes alla hans motståndare och allt folket gladde sig över allt det underbara som gjordes genom honom. Sedan sa han Vad är Guds rike likt och med vad ska jag likna det? Det är likt ett senapskorn som en man tog och planterade i sin trädgård, och det växte och blev ett stort träd, och himlens fåglar byggde bon bland grenarna. Och han sa på nytt Vad ska jag likna Guds rike med? Det är likt en surdeg som en kvinna tog och gömde i tre mått mjöl tills allt sammans blev syrat. Och han vandrade genom städer och byar och undervisade på sin färd mot Jerusalem. Och någon sa till honom, Herre, är det få som blir frälsta? Då sa han till dem, Kämpa för att komma in genom den trånga porten, för jag säger er, många ska söka att komma in, men ska inte kunna det. När väl husets herre har stigit upp och stängt dörren och ni står utanför och börjar bulta på dörren och säger, Herre, Herre, öppna för oss, så ska han svara och säga till er, jag känner er inte, varifrån är ni? Då ska ni börja säga, vi åt och drack med dig, och du undervisade på våra gator. Men han ska säga, jag säger er, jag känner er inte, varifrån är ni? Gå bort ifrån mig, alla ni arbetare i orättfärdighetens tjänst. Där ska vara gråt och tandagnislan när ni ser Abraham, Isak och Jakob och alla profeterna i Guds rike, men ni själva har blivit utkastade. Och det ska komma från öster och väster och från norr och söder och sitta till bords i Guds rike och se, några av det sista ska bli det första och några av det första ska bli det sista. Samma dag kom några fariser fram och sa till honom Gå härifrån och lämna denna plats, för Herodes vill döda dig. Då sa han till dem Gå och hälsa den räven. Se, jag driver ut onda andar och botar i dag och i morgon, och på tredje dagen är jag färdig. Likväl måste jag vandra vidare i dag och i morgon och övermorgon. För det kan inte ske att en profet dödas någon annanstans än i Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, du som dödar profeterna och stenar dem som är sända till dig. Hur ofta har jag inte velat samla dina barn så som hönan samlar sina kycklingar under sina vingar, men ni ville inte. Se, ert hus ska lämnas öde åt er, och sannoligen säger jag er, ni ska inte se mig en den tid kommer då ni säger Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Kapitel 14 Därefter hände det då han gick in i huset till en av fariseernas ledare för att äta en måltid på en sabbat att de iakttog honom noga. Och se en man som led av vatten i kroppen stod framför honom. Då började Jesus tala och sa till de laglärda och fariseerna. Är det tillåtet att bota någon på sabbaten? Men de teg. Då tog han honom till sig och botade honom och lät honom gå. Och han tog till orda och sa till dem om någon av er har en åsna eller en oxe som faller i en brunn, går han inte då genast och drar upp den även på sabbatsdagen? Och det kunde inte svara honom på detta. När han märkte hur de som var bjudna valde de främsta platserna, berättade han för dem en liknelse och sa till dem när du blir bjuden av någon till bröllop, så sätt dig inte på den främsta platsen, för kanske finns det någon bland de bjudna som är mera ansedd än du. Och när han kommer som har bjudit både dig och honom och säger till dig, lämna plats åt honom, då måste du med skam inta den nedersta platsen. Nej, när du är bjuden, så gå och sätt dig på den nedersta platsen, så att han som har bjudit dig kan säga till dig när han kommer. Min vän, flytta dig högre upp. Då blir du hedrad inför dem som sitter där till bords med dig. För var och en som upphöjer sig ska bli ödmjukad. Men den som ödmjukar sig ska bli upphöjd.” Och han sa också till honom som hade bjudit honom. ”När du bjuder på middag eller kvällsmåltid, så bjud inte dina vänner, inte heller dina bröder eller dina släktingar eller rika grannar, för att det ska bjuda dig tillbaka, och du får din belöning utan när du ska ha en bjudning, så bjud fattiga, krymplingar, lama, blinda. Salig är du då, eftersom det inte kan ge dig något tillbaka, för du ska bli belönad vid det rättfärdigas uppståndelse.” Men då en av dem som låg till bords med honom hörde detta, sa han till honom, Välsignad är den som får äta bröd i Guds rike. Då sa han till honom. En man förberedde en stor bjudning och bjöd många, och när stunden var inne för bjudningen skickade han ut sina tjänare för att säga till dem som var bjudna Kom, för nu är allt färdigt. Och det började allesammans ursäkta sig den första sa till honom Jag har köpt en åker och jag måste gå ut och se den. Jag ber dig, ta emot min ursäkt. Och en annan sa Jag har köpt fem par oxar och jag är på väg att se vad det duger till. Jag ber dig, ta emot min ursäkt. Och en annan sa Jag har gift mig och därför kan jag inte komma. Så kom den tjänaren tillbaka och berättade detta för sin herre. Då blev husets herre vred och sa till sin tjänare, ”Gå genast ut på gator och gränder i staden och för in här fattiga och krymplingar och lama och blinda.” Därefter sa tjänaren, ”Herre, jag har gjort så som du befallde, och här finns ännu plats då sa Herren till tjänaren, ”Gå ut på vägarna och stigarna och uppmana dem enträget att komma in, så att mitt hus kan bli fullt, för jag säger er att ingen av de män som var bjudna ska smaka min måltid.” Och mycket folk följde med honom, och han vände sig om och sa till dem, om någon kommer till mig och inte hatar sin far och mor och hustru och barn och bröder och systrar och dessutom sitt eget liv kan han inte vara min lärjunge. Och den som inte bär sitt kors och följer mig kan inte vara min lärjunge. För vem av er som vill bygga ett torn sätter sig inte först ner och beräknar kostnaden, om man har tillräckligt för att fullborda det. Annars ska alla som får se det börja håna honom för att han har lagt grunden, men sedan inte kan fullborda det, och säga, den mannen har börjat bygga, men kunde inte fullborda det. Eller vilken kung som vill dra ut i krig och strida emot en annan kung sätter sig inte först ner och tänker efter om han med tiotusen kan möta honom som kommer emot honom med tjugotusen. Annars skickar han sändebud och ber om fred medan den andre ännu är långt borta. På samma sätt är det med var och en av er den som inte avstår från allt det han äger kan inte vara min lärjunge. Saltet är bra, men om saltet mister sin sälta, hur kan det då bli salt igen? Varken för jorden eller för gödselhögen duger det. Man kastar bort det. Den som har öron till att höra, han må höra kapitel 15. Och till honom kom alla tullindrivare och syndare för att höra honom. Och fariserna och de skriftläda kritiserade och sa, denne tar emot syndare och äter med dem. Då berättade han denna liknelse för dem och sa, Vilken man bland er som har hundra får och förlorar ett av dem, lämnar inte de 99 i öknen och går och letar efter det som är borta tills han finner det. Och när han har funnit det lägger han det på sina axlar med glädje, och när han kommer hem kallar han samman sina vänner och grannar och säger till dem, gläd er med mig, för jag har funnit mitt får som var förlorat. Jag säger er att på samma sätt ska det bli större glädje i himlen över en syndare som omvänder sig, än över 99 rättfärdiga som ingen omvändelse behöver. Eller vem är den kvinna som har tio silvermynt och tappar bort ett av dem som inte tänder ett ljus och sopar huset och söker noga tills hon hittar det. Och när hon har funnit det kallar hon samman sina vänner och grannkvinnor och säger Gläd er med mig, för jag har funnit silvermyntet som jag hade förlorat. Jag säger er på samma sätt blir det glädje bland Guds änglar över en enda syndare som omvänder sig.” Och han sa, ”En man hade två söner, och den yngre av dem sa till sin far:" Far, ge mig den del av förmögenheten som ska bli min.” Och han delade ägodelarna mellan dem och inte många dagar därefter samlade den yngre sonen ihop allt sitt och reste långt bort till ett främmande land. Och där slösade han bort det att han ägde i ett utsvävande liv. När han hade gjort slut på allt kom det en svår hungersnöd över det landet och han började lida nöd. Då gick han bort och tog tjänst hos en som bodde i det landet, och han skickar ut honom på sina marker för att vakta svin. Och han längtade efter att få fylla sin buk med de fröskidor som svinen åt, men ingen gav honom något. Då kom han till besinning och sa, hur många daglönare hos min fader har inte mat i överflöd och jag håller på att dö av svält. Jag ska stå upp och gå till min far och säga till honom. Far, jag har syndat mot himlen och inför dig och jag är inte mer värd att kallas din son. Låt mig få bli som en av dina daglönare och han stod upp och gick till sin far, och medan han ännu var långt borta såg hans far honom och greps av medlidande och sprang emot honom, omfamnade honom och kysste honom. Men sonen sa till honom, ”Far, jag har syndat mot himlen och inför dig och är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sa till sina tjänare, Ta fram den bästa dräkten och klä honom i den och sätt en ring på hans hand och skor på hans fötter och hämta hit den gödda kalven och slakta den och låt oss äta och vara glada. För denne min son var död, men har fått liv igen. Han var förlorad, men är återfunnen och det började glädja sig. Men hans äldre son var ute på marken. När han nu kom och närmade sig gården hörde han musik och dans. Då kallade han till sig en av tjänarna och frågade honom vad det var. Då sa han till honom Din bror har kommit och din far har låtit slakta den gödda kalven. Därför att han har fått tillbaka honom välbehållen. Då blev han arg och ville inte gå in. Därför kom hans far ut och försökte övertala honom. Men han svarade och sa till sin far. Se, i alla dessa år har jag tjänat dig och har aldrig överträtt något av dina bud och ändå har du aldrig gett mig en killing så att jag kunde glädja mig med mina vänner. Men så snart denne din son kom, som har slösat bort dina ägodelar med horor, då har du slaktat den gödda kalven för honom.” Då sa han till honom. ”Son, du är alltid hos mig, och allt mitt är ditt. Men nu måste vi glädjas och fröjdas, för denne din bror var död, men har fått liv igen, och han var förlorad, men är återfunnen. Kapitel 16. Sedan sa han också till sina lärjungar. Det var en rik man som hade en förvaltare, som blev beskyld för att förskingra hans egendom. Då kallade han honom till sig och sa till honom Vad är det jag hör om dig? Lämna redovisning för din förvaltning, för du kan inte längre vara min förvaltare. Då sa förvaltaren för sig själv Vad ska jag göra när min herre tar ifrån mig förvaltningen? Gräva orkar jag inte och tigga skäms jag för. Nu vet jag vad jag ska göra för att de ska ta emot mig i sina hus när jag blir avsatt från min förvaltning. Då kallade han till sig dem som var skuldsatta hos hans herre, en i sänder, och frågade den första, Hur mycket är du skyldig min herre? Och han sa, Hundra fat olja. Då sa han till honom, Ta ditt skuldebrev och sätt dig genast ner och skriv femtio, sedan sa han till en annan. Och du, hur mycket är du skyldig? Och han svarade. Hundra tunnor vete. Då sa han till honom. Ta ditt skuldebrev och skriv åttio. Och den ohederlige förvaltarens herre berömde honom för att han hade handlat klokt för denna världens barn är klokare mot sitt eget släkte än ljusets barn. Och jag säger er, skaffa er vänner genom den orättfärdige mammon för att det ska ta emot er i de eviga boningarna när ni slutar. Den som är trogen i det minsta är också trogen i stort och den som är ohederlig i det minsta är också ohederlig i stort. Har ni nu inte varit trogna med den orättfärdige mammon, vem vill då anförtro er med ett sanna? Och om ni inte har varit trogna i det som tillhör en annan, vem vill då ge er det som är ert? Ingen tjänare kan tjäna två herrar, för antingen kommer han att hata den ene och älska den andre, eller så kommer han att hålla sig till den ene och förakta den andre. Ni kan inte tjäna både Gud och Mammon. Och allt detta hörde också fariseerna, som älskade pengar, och de skrattade åt honom. Och han sa till dem. Ni är det som gör er själva rättfärdiga inför människor. Men Gud känner era hjärtan, för det som prisas högt bland människor är avskyvärt inför Gud. Lagen och profeterna varade fram till Johannes. Från den tiden blir evangelium om Guds rike predikat och var och en tränger sig in i det. Men snarare ska himmel och jord förgås än att en enda prick av lagen faller bort. Alla de som skiljer sig från sin hustru och gifter sig med en annan begår äktenskapsbrott. Och alla de som gifter sig med henne som är skild från sin man begår äktenskapsbrott. Det var en rik man som klädde sig i purpur och fint linne och levde var dag i glädje och lyx. Och det var också en fattig man vid namn Lazarus som full av sår låg vid hans port och önskade att få stilla sin hunger med de smulor som full från den rike mannens bod. Dessutom kom hundarna och slickade hans sår. Så hände det att den fattige dog och blev född av änglarna till Abrahams famn, och den rike dog också och begravdes. Och i dödsriket, där han låg och plågades, lyfte han blicken och fick se Abraham långt borta och Lazarus vid hans sida. Då ropade han och sa Fader Abraham, förbarma dig över mig och sänd Lazarus så att han kan doppa det yttersta av sitt finger i vatten och svalka min tunga, för jag plågas svårt i dessa plågor. Då sa Abraham, Son, kom ihåg att du fick ut ditt goda medan du levde och på samma sätt fick Lazarus det onda. Men nu har han tröst och du pinas. Och förutom allt detta finns det en stor djup klyfta mellan oss och er för att det som vill komma härifrån till er inte ska kunna det och för att inte heller någon därifrån ska kunna komma över till oss. Då sa han, då ber jag dig, fader, att du skickar honom till min fars hus, för jag har fem bröder, så att han kan varna dem att inte det också kommer till detta plågornas ställe Abraham sa till honom. Det har Mose och profeterna. Dem ska de lyssna till. Och han sa, Nej, fader Abraham, men om någon kommer till dem från de döda ska de omvända sig. Då sa han till honom. Om de inte lyssnar på Mose och profeterna så kommer de inte heller att bli övertygade även om någon uppstår från de döda. Kapitel 17 Sedan sa han till sina lärjungar Det är oundvikligt att förförelse kommer men ve den genom vilken det kommer. Det vore bättre för honom att en stor kvarnsten hängdes om hans hals och han kastades i havet än att han skulle förföra en av dessa små. Var på er vakt. Om din bror syndar mot dig, så tillrättavisa honom, och om han ångrar sig, så förlåt honom. Och om han syndar mot dig, sju gånger om dagen, och han sju gånger om dagen kommer tillbaka till dig och säger:" Jag ångrar mig, så förlåt honom." Och apostlarna sa till Herren, Ge oss mer tro. Då sa Herren, Om ni hade tro som ett senapskorn så skulle ni kunna säga till detta mullbärsfikonträd, dra upp dig med rötterna och plantera dig i havet, och det skulle lyda er.” Men vem av er har en tjänare som går vid plogen eller vaktar boskap och säger till honom när han kommer hem från marken, ”Kom genast och slå dig ner vid bordet, Säger han inte istället till honom Gör i ordning maten åt mig och fäst upp dina kläder och tjäna mig medan jag äter och dricker, sedan får du själv äta och dricka. Inte tackar han väl den tjänaren för att han gjorde det han var tillsagd att göra. Nej, menar jag. På samma sätt är det med er när ni har gjort allt det som ni har fått befallning om, så säg, vi är onyttiga tjänare. Vi har bara gjort det som är vår plikt att göra. Och det hände då han gick till Jerusalem att han tog vägen mitt igenom Samarien och i Galileen. När han kom in i en by möttes han av tio spetälska män som stannade på avstånd och ropade och sa ”Jesus, mästare, förbarma dig över oss.” Och när han såg dem sa han till dem, ”Gå och visa er för prästerna.” Och det skedde medan de var på väg att det blev rena. Men när en av dem såg att han hade blivit helad vände han tillbaka och prisade Gud med hög röst och föll ner på sitt ansikte för hans fötter och tackade honom. Och han var en samarit. Då svarade Jesus och sa, Var det inte tio som blev renade men var är de nio? Fanns det ingen som vände tillbaka för att prisa Gud utom denne främling? Och han sa till honom, Stå upp och gå, din tro har frälst dig. Och när han blev tillfrågad av fariseerna när Guds rike skulle komma svarade han dem och sa Guds rike kommer inte så att man kan se det med ögonen. Inte heller ska man kunna säga Se, här är det eller Se, där är det. För se, Guds rike är inom er och han sa till lärjungarna, ”Den tid ska komma då ni ska längta efter att få se en av Människosonens dagar, men inte få se den. Och det ska säga till er, Se här, eller Se där, men gå inte dit och följ inte efter, för liksom blixten flammar till och lyser upp från himlens ena ände till den andra, så ska också Människosonen vara på sin dag. Men först måste han lida mycket och förkastas av denna generation. Och så som det var på Noas tid, så ska det också vara i Människosonens dagar de åt och drack, de gifte sig och blev bortgifta ända till den dagen då Noa gick in i arken och floden kom och gjorde slut på dem alla. På samma sätt var det också på Lots tid. De åt, drack, köpte, sålde, planterade, byggde, men på den dagen då Lot gick ut från Sodom regnade det eld och svavel från himlen och gjorde slut på dem alla. På samma sätt ska det vara den dag då Människosonen ska uppenbaras. Den som den dagen är på taket och har sina tillhörigheter i huset han ska inte gå ner för att hämta dem, och på samma sätt ska den som är ute på marken inte vända tillbaka. Kom ihåg Lots hustru. Den som försöker rädda sitt liv ska mista det, men den som mister det ska bevara det. Jag säger er, den natten ska två ligga i en säng. Den ena ska bli upptagen och den andra ska lämnas kvar. Två ska mala tillsammans. Den ena ska bli upptagen och den andra ska lämnas kvar. Två ska vara ute på marken. Den ene ska bli upptagen och den andra ska lämnas kvar. Då tog det till orda och sa till honom. Var då, herre? Han svarade dem, där kroppen är, där ska öarna samlas. Kapitel 18 Sedan berättade han också en liknelse för dem om att man alltid ska be och inte ge upp han sa, I en stad fanns en domare som inte fruktade Gud och inte heller brydde sig om någon människa. Och i samma stad fanns en änka som kom till honom och sa, Hjälp mig att få ut min rätt av min motpart. Och till en tid ville han inte. Men sedan sa han till sig själv, även om jag inte fruktar Gud eller bryr mig om någon människa, så ska jag ändå ge denna änka rätt, därför att hon orsakar mig besvär, så att hon inte pinar livet ur mig genom sina ständiga besök. Och Herren sa Hör, vad den orättfärdige domaren säger. Skulle då inte Gud ge rätt åt sina utvalda som ropar till honom dag och natt, även om han har tålamod med dem? Jag säger er, han ska snart ge dem rätt. Men ska Människosonen finna tro på jorden när han kommer. Han sa också denna liknelse till några som förtröstade på att de själva var rättfärdiga och föraktade andra. Två män gick upp i templet för att be. Den ene en farisee och den andra en tullindrivare. Farisén stod för sig själv och bad så jag tackar dig, Gud, att jag inte är som andra människor, roffare, orättfärdiga, horkarar och inte heller som denne tullindrivare. Jag fastar två gånger i veckan och ger tionde av allt det jag tjänar. Men tullindrivaren stod långt ifrån och ville inte ens lyfta blicken mot himlen, utan slog sig för bröstet och sa, Gud, var nådig mot mig, en syndare. Jag säger er, denne gick hem mer rättfärdig än den andre. För var och en som upphöjer sig ska bli ödmjukad och den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Så bad också små barn till honom för att han skulle röra vid dem. Men när hans lärjungar såg det tillrättavisade de dem. Men Jesus kallade dem till sig och sa, Låt barnen komma till mig och hindra dem inte för sådana hör Guds rike till. Sanneligen säger jag er, den som inte tar emot Guds rike som ett barn ska aldrig komma dit in. Och en man i hög ställning frågade honom och sa, gode mästare vad ska jag göra för att ärva evigt liv? Och Jesus sa till honom Varför kallar du mig god? Ingen är god utom en. Det är Gud. Budorden känner du. Du skall inte begå äktenskapsbrott. Du skall inte dräpa. Du skall inte stjäla. Du skall inte vittna falskt. Hedra din far och din mor. Då sa han, Allt detta har jag hållit från min ungdom. När Jesus hörde detta sa han till honom, Ett fattas fortfarande för dig. Sälj allt det du har och dela ut åt de fattiga och du ska få en skatt i himlen. Kom sedan och följ mig. Men då han hörde detta blev han djupt bedrövad eftersom han var mycket rik. När Jesus såg att han var djupt bedrövad sa han hur svårt är det inte för dem som har rikedomar att komma in i Guds rike? För det är lättare för en kamel att gå igenom ett nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. Då sa de som hörde detta, Vem kan då bli frälst? Men han sa, Det som är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Då sa Petrus, Se, vi har övergivit allt och följt dig. Då sa han till dem, Sannerligen säger jag er, det finns ingen som har lämnat hus eller föräldrar eller bröder eller hustru eller barn för Guds rikes skull som inte ska få mångdubbelt igen i denna tid och evigt liv i den kommande världen. Sedan tog Jesus till sig de tolv och sa till dem. Se, vi går upp till Jerusalem och allt som är skrivet genom profeterna om Människosonen ska gå i uppfyllelse för han ska utlämnas åt hedningarna, och det ska håna och skymfa och spotta på honom. Och sedan det har gisslat honom ska de döda honom, men på tredje dagen ska han uppstå igen. Men de förstod ingenting av detta, och detta tal var fördolt för dem och det förstod inte vad han sagt. Så hände det att när han kom nära Jeriko satt en blind man vid vägen och tiggde. Och när han hörde en stor folkskara passera förbi frågade han vad som stod på. Då sa det till honom att det var Jesus från Nasaret som gick förbi då ropade han och sa, Jesus, Davids son, förbarma dig över mig!" Men det som gick före befallde honom strängt att han skulle vara tyst. Men han ropade ännu högre, son, förbarma dig över mig!" Då stannade Jesus och befallde att han skulle ledas fram till honom. När han kom fram frågade han honom och sa Vad vill du att jag ska göra för dig? Då sa han Herre, låt mig få min syn. Och Jesus sa till honom Ha din syn din tro har frälst dig. Och genast kunde han se och följde honom och prisade Gud, och allt folket som såg detta prisade Gud. Kapitel 19 Därefter kom han in i Jeriko och gick genom den. Och se, där var en man vid namn Sackeus som var en förman för tullindrivarna och han var rik. Och han önskade att få se vem Jesus var, men han kunde det inte för folkets skull, för han var liten till växten. Då sprang han i förväg och klättrade upp i ett mullbärsfikonträd för att han skulle få se honom, för där skulle han passera och när Jesus kom till den platsen såg han upp och såg honom. och sa till honom, Sakius, skynda dig och kom ner, för idag måste jag gästa i ditt hus. Och han skyndade sig och kom ner och tog emot honom med glädje. Men alla som såg det mumlade förargat och sa, att han har gått in för att gästa hos en syndare. Men Sakius trädde fram och sa till Herren. ”Se, Herre, hälften av det jag äger ger jag åt de fattiga, och om jag har bedragit någon så ger jag fyrdubbelt igen.” Då sa Jesus till honom. ”I dag har frälsning kommit till detta hus eftersom också han är en Abrahams son. För Människosonen har kommit för att söka upp och frälsa det som var förlorat. När de hörde detta berättade han ytterligare en liknelse eftersom han var nära Jerusalem och det trodde att Guds rike genast skulle bli uppenbarat. Så sa han. En man av ädelbörd skulle resa bort till ett avlägset land för att överta ett rike och sedan komma tillbaka. Då kallade han till sig tio av sina tjänare och gav dem tio pund och sa till dem, gör affärer med det här tills jag kommer tillbaka.” Men hans landsmän hatade honom och skickade sändebud efter honom och sa ”Vi vill inte att denne ska regera över oss.” Och det hände, när han kom tillbaka och hade fått riket, att han befallde de tjänare som han hade gett pengarna åt att komma till sig för att han skulle få veta vad var och en hade tjänat genom sin handel. Så kom den första och sa, Herre, ditt pund har gett tio pund till." Och han sa till honom, Bra, du gode tjänare. Eftersom du har varit trogen i det lilla ska du få regera över tio städer. Och den andre kom och sa, Herre, ditt pund har gett fem pund. Och han sa också till honom, och du ska få fem städer under dig. Så kom en annan och sa, Herre, se, här är ditt pund som jag har förvarat i en duk, för jag var rädd för dig eftersom du är en sträng man. Du tar ut vad du inte har satt in och skördar vad du inte har sått. Och han sa till honom, efter dina egna ord dömer jag dig, du onde Du visste att jag är en sträng man som tar ut vad jag inte har satt in och skördar vad jag inte har sått. Varför satte du då inte in mina pengar i en bank så att jag hade kunnat få ut dem med ränta när jag kom tillbaka?” Och han sa till dem som stod där bredvid. ”Ta pundet ifrån honom och ge det åt honom som har tio pund.” Då sa de till honom, ”Herre, han har tio pund. Ja, men jag säger er, att var och en som har ska få, men från den som inte har, från honom ska tas också det han har. Men dessa, mina fiender, som inte ville att jag skulle regera över dem, för hit dem och döda dem här inför mig.” Då Jesus hade sagt detta gick han framför de andra upp till Jerusalem. Och det hände att när han kom nära Betfage och Betania vid det berg som kallas Oljeberget skickade han iväg två av sina lärjungar och sa Gå in i byn som ligger rakt framför er och när ni kommer in där ska ni finna ett åsneföl bundet som ingen människa ännu har suttit på. Lös det och led hit det, och om någon frågar er varför ni löser det, så ska ni säga till honom, för att Herren behöver det. Så gick det som hade blivit sända iväg, och det fann att det var så som han hade sagt dem. Och när de löste fölet sa dess ägare till dem. Varför löser de fölet? Då sade de Herren behöver det. Och det ledde det till Jesus och lade sina kläder på fölet och satte Jesus på det. Och där han red fram bredde de ut sina kläder på vägen och då han var nära sluttningen av Oljeberget började hela lärjungaskaran i sin glädje prisa Gud med hög röst för alla de underverk som de hade sett och sa Välsignad är konungen som kommer i Herrens namn. Frid i himlen och ära i höjden. Och några fariser i folkmassan sa till honom Mästare, tillrättavisa dina lärjungar. Men han svarade och sa till dem Jag säger er att om det tiger ska stenarna ropa. Och när han kom närmare såg han staden och grät över den och sa, om åtminstone på denna din dag också du hade förstått vad som tillhör din frid. Men nu är det dolt för dina ögon. För den tid ska komma över dig när dina fiender ska kasta upp en belägringsvall runt dig och omringa dig och ansätta dig från alla sidor och det ska slå dig och dina barn i dig till marken. Och det ska inte lämna kvar i dig sten på sten, därför att du inte kände den tid då du var besökt.” Så gick han in i templet och började driva ut dem som sålde och köpte där inne och sa till dem det står skrivet, mitt hus är ett bönehus, men ni har gjort det till ett rövarnäste. Och han undervisade varje dag i templet. Men överste prästerna och de skriftläda och folkets ledare försökte röja honom ur vägen. Men de kunde inte komma på hur de skulle göra för allt folket höll sig till honom och lyssnade på honom. Kapitel 20 Under en av dessa dagar när han undervisade folket i templet och predikade evangeliet hände det att översteprästerna och de skriftläda, tillsammans med de äldste kom fram och talade till honom och sa Säg oss med vilken makt gör du detta? Eller, vem är det som har gett dig denna makt? Då svarade han och sa till dem. Jag vill också fråga er en sak. Svara även ni mig. Johannes dop, var det från himlen eller från människor? De samrådde då med varandra och sa. Om vi säger från himlen, så säger han, varför trodde ni honom då inte? Men om vi säger från människor, då stenar allt folket oss, eftersom de är övertygade om att Johannes var en profet. Därför svarade de att de inte visste varifrån det var. Då sa Jesus till dem, då säger inte heller jag er med vilken makt jag gör detta. Sedan började han berätta denna liknelse för folket. En man planterade en vingård och hyrde ut den åt vinodlare och reste utomlands för en längre tid. När tiden var inne skickade han en tjänare till vinodlarna för att det skulle ge honom av vingårdens frukt. Men vinodlarna slog honom och skickade iväg väg honom tomhänt. Sedan skickade han en annan tjänare. Också honom slog det och skymfade och skickade iväg väg honom tomhänt. Och ännu en gång skickade han en tredje men också denne slog det blodig och kastade ut. Då sa vingårdens herre, ”Vad ska jag göra? Jag ska sända min älskade son. Honom ska du väl ha respekt för när du får se honom.” Men när vinodlarna fick se honom samrådde de med varandra och sa, Denne är arvingen. Kom, låt oss döda honom så att arvet blir vårt.” Och de drev ut honom ur vingården och dödade honom. Vad ska nu vingårdens herre göra med dem? Han ska komma och döda dessa vinodlare och lämna vingården åt andra. När de hörde detta sa de det får inte hända. Då såg han på dem och sa Var det då detta som står skrivet? Den sten som byggnadsarbetarna förkastade, den har blivit en hörnsten. Var och en som faller på den stenen, han ska bli krossad. Men den som stenen faller på, han ska smulas sönder. Och översteprästerna och de skriftlärda sökte gripa honom i samma stund, men det var rädda för folket, för de förstod att det var om dem han hade talat i denna liknelse. Och de höll honom under uppsikt och skickade ut några spioner som skulle låtsas vara rättfärdiga män för att få fast honom för något som han sa, så att de skulle kunna utlämna honom åt överheten och i landshövdingens våld. Och det frågade honom och sa, Mästare, vi vet att du talar och undervisar rätt och inte gör skillnad på människor utan lär ut sanningen om Guds väg. Är det rätt att vi betalar skatt till kejsaren eller inte? Men han genomskådade deras list och sa till dem Varför vill ni sätta mig på prov? Visa mig en denar. Vems bild och överskrift har den? De svarade och sa Kejsarens då sa han till dem, ”Ge då kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud.” Och det kunde inte få fast honom inför folket för något som han sa, utan det teg, förundrade över hans svar. Några av saduséerna som förnekar att det finns någon uppståndelse, kom då fram till honom och frågade och sa Mästare, Mose har gett oss den föreskriften att om någon har en bror som är gift men dör barnlös, då ska han gifta sig med änkan och så ge barn åt sin bror. Så fanns nu sju bröder och den första gifte sig men dog barnlös. Och den andra gifte sig med henne och dog också barnlös. Därefter gifte sig den tredje med henne och på samma sätt också alla sju. Och de dog och lämnade inga barn efter sig. Sist av alla dog också kvinnan. Så vem av dem ska hon vara hustru till vid uppståndelsen? Alla sju har ju varit gifta med henne. Då svarade Jesus och sa till dem. Barnen av denna världen gifter sig och blir bortgifta, men det som anses värdiga att få del i den världen och uppståndelsen från de döda det varken gifter sig eller blir bortgifta, för det kan inte heller dö längre. För som uppståndelsens barn är de lika änglarna och är Guds barn. Men att de döda uppstår, det har också Mose visat vid tönbusken. när han kallar Herren Abrahams Gud och Isaks Gud och Jakobs Gud för han är inte det dödas Gud, utan det levandes, för alla lever för honom. Då svarade några av de skriftlärda och sa, Mästare, du har talat rätt. Sedan vågade de inte ställa någon mer fråga till honom, men han sa till dem. Hur kan man säga att Kristus är Davids son. David säger ju själv i saltaren. Herren sa till min herre, sätt dig på min högra sida tills jag har lagt dina fiender till en fotpall för dina fötter. David kallar honom alltså herre. Hur kan han då vara hans son? Sedan sa han till sina lärjungar medan allt folket hörde på. Akta er för de skriftlärda som gärna går omkring i långa mantlar och älskar att bli hälsade på torgen och gärna sitter främst i synagogerna och på de främsta platserna vid festmåltiderna. De utsuger änkornas hus och ber långa böner för syns skull. Dessa ska få en desto strängare dom. Kapitel 21 När han lyfte blicken såg han hur de rika lade sina gåvor i offerkistan, och han såg också en fattig änka som lade dit två kopparmynt. Då sa han Sanneligen säger jag er att denna fattiga änka lade dit mer än alla de andra. För det gav av sitt överflöd till Guds offer, men hon gav av sin fattigdom allt det hon ägde. Och när några talade om templet, hur det var utsmyckat med vackra stenar och tempelgåvor, sa han, detta som ni ser, det ska komma dagar då det inte ska lämnas sten på sten som inte ska brytas ner.” Då frågade de honom och sa, ”Mästare, och när ska detta ske? Och vad är tecknet på att det ska ske?” Då sa han ”Se upp, så att ingen bedrar er för många ska komma i mitt namn och säga jag är. Och tiden är nära, därför ska ni inte följa efter dem. Men när ni får höra om krig och uppror, bli inte förskräckta, för sådant måste först ske, men det är ännu inte slutet.” Sedan sa han till dem Folk ska resa sig upp mot folk och rike mot rike och det ska bli stora jordbävningar på den ena platsen efter den andra och hungersnöd och epidemier och fruktansvärda syner och stora tecken från himlen ska ske. Men innan allt detta ska de gripa er och förfölja er och utlämna er till synagogor och fängelser och dra er inför kungar och härskare för mitt namns skull. Men det ska bli ett tillfälle för er att vittna. Så lägg det på era hjärtan att ni inte i förväg ska tänka ut hur ni ska försvara er för jag ska ge er ord och visdom som ingen av era motståndare ska kunna säga emot eller stå emot. Ni ska bli förrådda också av föräldrar och bröder och släktingar och vänner och en del av er ska man döda och ni ska bli hatade av alla för mitt namns skull men inte ett hår på ert huvud ska gå förlorat. Genom er uthållighet ska ni vinna era själar. Och när ni ser att Jerusalem blir omringat av krigsherrar, då ska ni veta att dess ödeläggelse är nära. Det som då är i Judén måste fly bort till bergen och det som är mitt inne i staden måste lämna den, och det som är ute på landsbygden ska inte gå dit in. För detta är hämndens dagar, då allt det som är skrivet ska gå i uppfyllelse. Men ve dem som väntar barn och dem som ammar i de dagarna. För det ska komma stor nöd i landet och vrede över detta folk. Och det ska falla för svärdsägg och bli bortförda i fångenskap till alla hedna folk. Och Jerusalem ska bli nedtrampat av hedningarna tills hedningarnas tider är uppfyllda. Och tecken ska ske i solen och i månen och i stjärnorna och på jorden ska folken gripas av ångest och rådlöshet vid havets och vågornas dån. Människor ska ge upp andan av skräck och väntan på det som ska komma över världen. För himlarnas krafter ska skakas. Och då ska det få se Människosonen komma i en molnsky med makt och stor härlighet men när detta börjar ske, res er upp och lyft upp era huvuden, för då närmar sig er befrielse.” Sedan sa han en liknelse till dem. ”Se på fikonträdet och på alla träd. När ni ser att det knoppas, förstår ni av er själva att sommaren redan är nära. På samma sätt kan ni också veta att Guds rike är nära när ni ser detta ske? Sannerligen säger jag er, denna generation ska inte förgås förrän allt detta sker. Himmel och jord ska förgås, men mina ord ska inte förgås. Men akta er, så att era hjärtan inte blir nedtyngda av måttlöshet och dryckenskap och av det dagliga livets omsorger, så att den dagen kommer över er plötsligt. För som en snara ska den komma över alla som bor över hela jordens yta. Vaka därför, och be alltid för att ni ska anses värdiga att kunna fly undan allt detta som kommer att ske och att kunna bestå inför Människosonen. Och på dagarna undervisade han i templet, men på kvällarna gick han ut och övernattade på det berg som kallas Oljeberget. Och tidigt på morgonen kom allt folket till honom i templet för att höra honom Kapitel 22 Nu närmade sig det osyrade brödets högtid, som kallas påsk, och översteprästerna och de skriftläda sökte efter hur det skulle kunna döda honom, men det fruktade för folket. Då for Satan in i Judas, som kallades Iskariot och som var en av de tolv. Han gick till översteprästerna och ledarna för tempelvakten och talade med dem om hur han skulle kunna utlämna honom åt dem. Och de blev glada och kom överens med honom om att ge honom pengar. Och han gick med på det och sökte efter ett lämpligt tillfälle att utlämna honom åt dem utan att folket var med. Så kom den dag i det osyrade brödets högtid när påskalammet måste slaktas. Då sände han iväg Petrus och Johannes och sa Gå och gör i ordning åt oss så att vi kan äta påskalammet. Då sa det till honom Var vill du att vi ska göra i ordning det? Och han svarade dem Se, när ni kommer in i staden ska ni möta en man som bär en vattenkruka Följ honom till det hus där han går in och säg till husets herre Mästaren frågar dig Var är gästrummet där jag ska äta påskalammet med mina lärjungar? Och han ska visa er ett stort rum i övre våningen som står färdigt. Gör i ordning där. Då gick de iväg och fann det så som han hade sagt till dem och det gjorde i ordning påskalammet. Och när stunden var inne lade han sig till bords och de tolv apostlarna med honom. Och han sa till dem, jag har längtat mycket efter att äta detta påskalamm med er innan mitt lidande börjar, för jag säger er att jag inte kommer att äta av det mer förrän det har fått sin fullbordan i Guds rike.” Och han tog en bägare, tackade och sa, ”Ta denna och dela mellan er, för jag säger er att jag inte ska dricka av vinträdets frukt förrän Guds rike kommer.” Och han tog ett bröd, tackade och bröt det och gav åt dem och sa, ”Detta är min kropp som är utgiven för er. Gör detta till minne av mig.” På samma sätt tog han också bägaren efter måltiden och sa, ”Denna bägare är det nya förbundet i mitt blod, som är utgjutet för er. ”Men se, han som förråder mig har sin hand med mig på bordet. För Människosonen ska verkligen gå bort som det är bestämt, men ved den människa genom vilken han blir förrådd.” Och de började fråga varandra vem av dem det kunde vara som skulle göra detta. Så uppstod också en tvist bland dem om vem av dem som skulle anses vara störst. Då sa han till dem, hedningarnas kungar uppträder som herrar över dem och de som har makten kallar sig välgörare. Men så ska det inte vara bland er, utan den som är störst bland er, han ska vara som den yngste, och den som leder ska vara som den som tjänar. För vem är större, den som ligger till bords eller den som tjänar? Är det inte den som ligger till bords? Men jag är mitt ibland er, som den som tjänar. Men ni är det som har stannat kvar hos mig under mina prövningar och jag överlämnar ett rike åt er, liksom min fader har överlämnat det åt mig. För att ni ska äta och dricka vid mitt bord i mitt rike och sitta på troner och döma Israels tolv stammar.” Sedan sa Herren Simon, Simon, ”Se, Satan har begärt att få sålla er som vete men jag har bett för dig att din tro inte ska bli om intet. Och när du har vänt om, så styrk dina bröder.” Då sa han till honom, ”Herre, jag är beredd att gå med dig både i fängelse och i döden.” Då sa han, ”Jag säger dig, Petrus, idag ska inte tuppen gala förrän du tre gånger har förnekat att du känner mig.” Och han sa till dem. ”När jag sände iväg er utan penningpung, lädersäck och sandaler, saknade ni då något?” Och de svarade, ”inget.” Då sa han till dem, ”Men nu, den som har en penningpung ska ta den med sig och lika så en lädersäck, och den som inte har ska sälja sin mantel och köpa ett svärd. För jag säger er, att på mig måste ytterligare det gå i uppfyllelse som står skrivet, och han blev räknad bland överträdarna. För också det som gäller mig går mot sin fullbordan, då sa de, ”Herre, se, här är två svärd.” Då sa han till dem, ”Det räcker.” Sedan gick han ut till Oljeberget som han brukade, och hans lärjungar följde honom. När han kom till platsen sa han till dem, b, att ni inte kommer i frestelse. Och han gick ungefär ett stenkast ifrån dem och föll ner på sina knän och bad och sa Fader, om du vill så ta denna bägare ifrån mig men ske inte min vilja utan din. Då visade sig för honom en ängel från himlen och styrkte honom och under svår kamp bad han ännu ivrigare och hans svett blev som blodsdroppar som droppade ner på marken. När han reste sig från bönen och kom till sina lärjungar fann han att de hade somnat av sorg. Då sa han till dem, Varför sover ni? Stå upp och be så att ni inte kommer i frästelse. Och medan han ännu talade, se, då kom en folkskara, och han som hette Judas, en av de tolv, gick före dem. Och han gick fram till Jesus för att kyssa honom. Men Jesus sa till honom, Judas, förråder du Människosonen med en kyss? När de som var med honom såg vad som höll på att ske sa de till honom, ”Herre, ska vi slå till med svärd?” Och en av dem hugg till överste prästens tjänare och hög av honom högra örat. Då svarade Jesus och sa, ”Låt det vara nog med detta.” Och han rörde vid hans öra och helade honom. Sedan sa Jesus till översteprästerna och ledarna för tempelvakten och de äldste som hade kommit emot honom. Som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar. När jag dagligen var med er i templet lyfte ni inte era händer mot mig, men detta är er stund, när mörkret härskar. Så grep de honom och förde bort honom in i översteprästens hus. Och Petrus följde efter på avstånd. Då gjorde de en eld mitt på gården och satte sig tillsammans där, och Petrus satte sig mitt ibland dem. Men en tjänstekvinna fick se honom sitta vid elden, och hon såg noga på honom och sa, Denne var också med honom. Men han förnekade honom och sa, ”Kvinna, jag känner honom inte”. Och kort därefter fick en annan se honom och sa, ”Du är också en av dem”. Men Petrus sa, ”Människa, det är jag inte”. Och ungefär en timme senare kom en annan och försäkrade bestämt och sa. Visst var denne också med honom, för också han är en galilee. Men Petrus sa, ”Människa, jag förstår inte vad du menar.” Och genast, medan han ännu talade, gol tuppen. Då vände Herren sig om och såg på Petrus. Och Petrus kom ihåg Herrens ord hur han hade sagt till honom. Innan tuppen gal ska du tre gånger förneka mig. Och Petrus gick ut och grät bittert. Och de män som höll Jesus fängslad hånade honom och slog honom och band för hans ögon, slog honom i ansiktet och frågade honom och sa, Profetera, vem var det som slog dig? Det sa också mycket annat hånfullt till honom. Och när det blev dag samlades folkets äldste, både överstepräster och skriftläda. och de förde honom inför sitt råd och frågade, Är du Kristus, så säg oss det men han svarade dem, ”Om jag säger er det, så tror ni det inte, och om jag också frågar er, så svarar ni mig inte, inte heller släpper ni mig.” Härefter ska Människosonen sitta på Guds, den mäktiges, högra sida. Då sa de alla, ”Så är du alltså Guds son?” Och han sa till dem, ”Ni säger det, för att jag är. Då sa det. vad behöver vi ytterligare för vittnesbörd? Vi har ju själva hört det från hans egen mun. Kapitel 23 Sedan bröt alla de församlade upp och förde honom till Pilatus, och de började anklaga honom och sa. vi har funnit att denne förleder folket och förbjuder att ge kejsaren skatt, säger att han själv är Kristus, en konung. Då frågade Pilatus honom och sa, ”Är du judarnas konung?” Han svarade honom och sa, ”Du säger det.” Då sa Pilatus till översteprästerna och till folket jag finner inget brottsligt hos den här mannen. Men det var påstridiga och sa. Han uppviglar folket över hela Judeen med sin undervisning, med början från Galileen och ända hit. När Pilatus hörde Galileen nämnas frågade han om mannen var från Galileen. Och då han fick veta att han kom från Herodes område skickade han honom till Herodes, som också var i Jerusalem under de dagarna. Då Herodes fick se Jesus blev han mycket glad, för han hade länge velat se honom, för han hade hört mycket om honom, och han hoppades att få se honom göra något tecken. Och han ställde många frågor till honom, men han svarade honom inget. Och överste prästerna och de skriftlärda stod där och anklagade honom häftigt. Men Herodes med sina soldater visade honom sitt förakt och hånade honom. Och de klädde honom i en praktfull klädnad och skickade honom tillbaka till Pilatus. Och Pilatus och Herodes blev vänner med varandra den dagen, för innan hade det rått fiendskap mellan dem. Sedan Pilatus hade kallat samman översteprästerna, rådsmedlemmarna och folket, sa han till dem, Ni har fört denna man till mig såsom en som förleder folket, och se, jag har förhört honom i er närvaro och inte funnit honom skyldig till något av det som ni anklagar honom för. Och inte heller Herodes, för jag sände er till honom, och se, han har inte gjort något som förtjänar döden. Därför ska jag bestraffa honom och sedan frige honom. För vid högtiden måste han frige en fånge åt dem, då skrek allesammans och sa, ”Bort med denne och frige Barabbas åt oss!” Denna hade blivit kastad i fängelse för ett upplopp som hade skett i staden och för mord. Pilatus talade till dem igen, eftersom han ville frige Jesus. Men de ropade och sa, korsfäst, korsfäst honom!” Då sa han för tredje gången till dem, ”Vad ont har han då gjort? Jag har inte funnit honom skyldig till något som förtjänar döden. Därför kommer jag bestraffa honom och sedan frige honom.” Men de ansatte honom med höga rop och krävde att han skulle korsfästas, och deras och översteprästernas rop fick övertaget. Då dömde Pilatus att så skulle ske som det begärde. Och han frigav åt dem honom som hade blivit satt i fängelse för upplopp och mord, denne som det hade begärt. Men Jesus utlämnade han enligt deras vilja. När de sedan förde bort honom fick de tag på en man, Simon från Syrene, som kom från landet, och de lade korset på honom för att han skulle bära det efter Jesus. Och en stor folkmassa följde honom, även kvinnor som också sörjde och grät över honom. Då vände sig Jesus om till dem och sa. ”Jerusalems döttrar, gråt inte över mig, utan gråt över er själva och över era barn. För se, dagar ska komma då det ska säga, saliga är det ofruktsamma och det moderliv som inte har fött och det bröst som inte har ammat. Då ska det börja säga till bergen, fall över oss och till höjderna dölj oss. För om de gör detta med det friska trädet, vad ska inte då ske med det torra? och två andra förbrytare fördes också ut för att avrättas tillsammans med honom. Och när de kom till det ställe som kallas huvudskalleplatsen korsfäste de honom och förbrytarna där, den ene på den högra sidan och den andra på den vänstra. Då sa Jesus Fader, förlåt dem för de vet inte vad de gör. Och de delade hans kläder mellan sig och kastade lott om dem. Och folket stod och såg på, och även rådsmedlemmarna tillsammans med dem hånade honom och sa ”Andra har han hjälpt, nu får han hjälpa sig själv om han är Kristus, Guds utvalde. Även soldaterna gick fram och hånade honom och räckte honom ettika och sa Är du judarnas konung, så hjälp dig själv. Och en överskrift var också uppsatt över honom, skriven med grekiska, latinska och hebreiska bokstäver. Denne är judarnas konung. Men en av förbrytarna som hängde där skymfade honom och sa Om du är Kristus, så hjälp dig själv och oss. Då svarade och tillrättavisade den andre honom och sa Fruktar inte heller du, Gud, du som är under samma dom? Det är rätt åt oss att vi lider vad våra gärningar är värda, men denne har inte gjort något ont och han sa till Jesus, ”Herre, tänk på mig när du kommer in i ditt rike.” Då sa Jesus till honom, ”Sannerligen säger jag dig, idag ska du vara med mig i paradiset.” Och det var omkring sjätte timmen, och det blev mörkt över hela jorden ända till nionde timmen och solen förmörkades och förlåten i templet brast mitt i tu. Och när Jesus hade ropat med hög röst sa han Fader, i dina händer överlämnar jag min ande. Och när han hade sagt detta gav han upp andan. När officeren såg vad som skedde prisade han Gud och sa, "Denna man var sannoligen rättfärdig." Och när allt folket, som hade kommit tillsammans för att se på såg vad som skedde, slog det sig för bröstet och vände hem igen. Men alla hans vänner och de kvinnor som hade följt honom från Galileen stod på avstånd och såg detta. Och se, där var en man vid namn Josef, en rådsherre, en god och rättfärdig man som inte hade samtyckt till vad de hade beslutat och gjort och som själv väntade på Guds rike. Han var från den judiska staden Arimathea. Han gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Och han tog ner den och svepte den i ett linnetyg och lade den i en grav som var uthuggen i klippan, där ingen förut hade blivit lagd. Och det var förberedelsedag och sabbaten skulle just börja. Men några kvinnor som också hade kommit med honom från Galileen följde efter och såg graven och hur hans kropp lades där. Sedan vände det tillbaka och gjorde i ordning välluktande kryddor och oljor, och på sabbaten var det stilla enligt lagens bud. Kapitel 24 Men på första dagen i veckan kom det tidigt i gryningen till graven tillsammans med några andra. De hade med sig de välluktande kryddor som de hade gjort i ordning. Då fann de att stenen var bortrullad från graven, och de gick in men fann inte Herren Jesu kropp. Och det hände att då de inte visste vad de skulle tro angående detta, se, då stod två män i skinande kläder framför dem. Då blev de förskräckta, och böjde sina ansikten ner mot jorden. Det sa till dem Varför söker ni den levande bland de döda? Han är inte här utan är uppstånden. Kom ihåg vad han sa till er medan han ännu var i Galileen. Han sa, Människosonen måste bli utlämnad i syndiga människors händer och korsfästas och uppstå på tredje dagen. Då kom de ihåg hans ord och vände tillbaka från graven och berättade allt detta för de elva och för alla de andra. Det var Maria Magdalena och Johanna och Jakobs mor Maria och de andra som var med dem som talade om detta för apostlarna men det de berättade uppfattade dessa som tomt prat och de trodde inte på dem. Men Petrus stod upp och sprang till graven. Då han lutade sig in såg han bara linnebindlarna ligga för sig själva och han gick därifrån full av undran över det som hade hänt. Och se, Två av dem gick samma dag till en by som hette Emmaus som låg 60 stadiers väg från Jerusalem. Och de samtalade med varandra om allt det som hade hänt. Och medan de var upptagna av sitt samtal och sina frågor hände det att Jesus själv närmade sig och gick tillsammans med dem men något hindrade deras ögon så att de inte kände igen honom. Då sa han till dem. Vad är det ni talar med varandra om medan ni vandrar omkring och är bedrövade? Och den ene, som hette Kleopas, svarade då och sa till honom. Är du den enda främlingen i Jerusalem som inte vet vad som har hänt där under dessa dagar. Och han frågade dem Vad? Då sa de till honom, Det som har hänt med Jesus, som var en man från Nasaret, en profet, mäktig i gärning och ord, inför Gud och allt folket, och hur överste prästerna och våra rådsmedlemmar utlämnade honom till att dömas till döden och korsfäste honom. Men vi hoppades att han var den som skulle befria Israel. Och till allt detta kommer att idag är det den tredje dagen sedan detta hände. Och dessutom, några av våra kvinnor som kom tidigt på morgonen till graven har gjort oss uppskakade när de inte fann hans kropp kom de och sa att de också hade sett en syn av änglar som sa att han lever. Och några av dem som var med oss gick till graven och fann det vara så som kvinnorna hade sagt. Men honom såg de inte. Då sa han till dem, O, oh, ni oförståndiga, så tröga ni är av hjärta till att tro på allt det som profeterna har sagt. Måste inte Kristus lida detta och så gå in i sin härlighet? Och han började med Mose och alla profeterna och förklarade för dem det som gällde honom i alla skrifterna. Och de närmade sig byn dit var på väg, och han såg ut att vilja gå vidare. Men det bad honom enträget och sa, Bli kvar hos oss, för det går mot kvällen, och dagen är snart slut. Och han gick in för att stanna hos dem. Och det hände, när han låg till bords med dem, att han tog brödet, välsignade och bröt och gav dem. Då öppnades deras ögon så att de kände igen honom, och han försvann ur deras åsyn. Och de sa till varandra, Var inte våra hjärtan brinnande i oss när han talade med oss på vägen och uttydde skrifterna för oss? Och i samma stund bröt de upp och vände tillbaka till Jerusalem. Och det fann de elva och de som var församlade med dem, vilka sa, Herren har verkligen uppstått och har visat sig för Simon. Då berättade de vad som hade hänt på vägen och hur han blev igenkänd av dem när han bröt brödet. Och medan de talade om detta stod Jesus själv mitt ibland dem och sa till dem. Frid var det med er. Men de blev förskräckta och greps av fruktan. De trodde att de såg en ande. Då sa han till dem. Varför är ni förskräckta och varför låter ni tvivel stiga upp i era hjärtan? Se mina händer, och mina fötter, att det är jag själv. Rör vid mig och se, för en ande har inte kött och ben som ni ser att jag har.” Och när han hade sagt detta visade han dem sina händer och fötter. När det på grund av glädje och förundran fortfarande inte trodde sa han till dem har ni något att äta här? Då gav de honom en bit stekt fisk och en bit honungskaka, och han tog och åt det inför deras ögon. Sedan sa han till dem, Detta är det ord som jag sa till er medan jag fortfarande var hos er, att allt måste uppfyllas som är skrivet om mig i Moselag lag och i profeterna och i salmerna. Då öppnade han deras sinnen så att de förstod skrifterna, och han sa till dem, så står det skrivet, och därför var det nödvändigt att Kristus skulle lida och på tredje dagen uppstå från de döda och att omvändelse och syndernas förlåtelse ska predikas i hans namn för alla folk med början i Jerusalem. Och ni är vittnen till detta. Och se, jag ska sända luftet från min fader över er. Men ni ska stanna kvar i staden Jerusalem tills ni blir beklädda med kraft från höjden. Sedan förde han dem ut ända till Betania, och där lyfte han upp sina händer och välsignade dem. Och det hände, medan han välsignade dem, att han skildes från dem och lyftes upp till himlen. Och det tillbad honom och vände tillbaka till Jerusalem med stor glädje. Och de var ständigt i templet och prisade och lovade Gud. Amen.